Spännande dyster. Vikingur färjameistarnir tidjast at hava svinar avbjongar her a byrja vi. Og B36, som alltid, eit av dem er velspellande linon. Og tog er ingen annen grunn enn å vante at Vikingarnir få en torrførende dyst her mot B36. Hovastar er jo heimavøtle og er färjameistar fra senast og 2 måneder. Og vi skulle ferja finne mannegarnar inn av vøtlen nå. Vikingar og B36. Vikingar og gjesne her ljósa grønne bunanon. Vi svarston bråkon og B36 og i kviton svarston drakton utan å ha en sjálven dysteren byrjar. Vi kunne ferja nevna hver spelaren er det. Tackar vi heimalige først, så er det Elias Rasmussen som er i Malnon. Hinner er Andreas Lava Olsen, Hanus Jakobsen, Atle Gregersen, Dennis Nieblas Moreno. Så er det Heien Hansen, Salve Vatnamar, Hans-Jøkke Lervik, Adrian Kaskaval, Gunnar Vatnamar og Adeshina Abayomi Laval. Og vi kunne eisne nevna her som sida 8-4 tja Vikingon og kunne komme inn settene nekker av damene gossier, Barur Arena Trø er Ega Malmöver. Hinner er Elias Lervik, Filip Djordjevic, Hjalte Strømsten, Magnus Einarsson, Paul Enok Hansen og Tony Johannes Thomsen. Og færer vi så til utelige, så er Trykvi Askam i Malet kjøpe 36. Uteleikarar er Jonas Taurnes, Robert Heien Brocki, Oddmar Ferrum, Meinhard Olsen, Sag Kaimar, Lukas Sislevic, Bjarne Pedersen, Benjamin Heinesen, Erlender Magnusson og Magnus Holm Jakobsen. Og av bansjonen er Roy Hensen, Andreas Eriksen, Hannes Agnarsson, Roalder Jakobsen, Hoen Samuelsen og Ragnar Samuelsen. Ja, og Johannes Jakobsen er ved meg her i Norra Gøtt i det, og om vi helt stått tror vi i själva uppställningarna kvätt så nevna her är så att de Roalder Jakobsen är ute, alltså 8-4 av bunchen och jobb 36 samma är de Andreas Eriksen som Bayer börjar inne för en vecka så gärna. Och så vet jag inte hur det är vi hemma om nöker Breitinger här. Ja, alltså Elias Rasmussen är kommer mal i att det är Vikingar hemma först och så jag George vi är bunch någon och det är väl en större samma en riktig av ungdomarna men på 6-linjen är öra nekva brödigar, eller flera brödigar som du nämnde Roald väck. Eli Falkvart är Eisne väck och Alex Mellemgård är heller inte töker ut det. Så här är rymmen nekva brödigar och flera ungdomar kommer så in ska man säga på 6-linjen. Jag stod ute runt här i fjör, ska man ta var matt eller det var nästa spelare som var matt i fjör på 6-linjen men nu är det stövna ganska lågt inte så och det var öliga spännande. Jag fyllt jag kostar för gänga sälja just ner unga mannen som kom in. Talentfull att så fyllt lite men det är en torfer ska man säga uppgåva utöver mot ska man säga förra mästaren som kanske häva för den egen jag får på skjuta har tagit färdigt i träck nu här och det var inte gammalt det så att ni har att Viking körde det och störn på 60 är lite bättre immun till 8 i KI att ja, Berlin skulle väl för ett trim sten och KI har väl på någon en lattare dist och i klaxoker motor AB här vid kunde gå över för att få fullt. Ja, och så skulle vi dejsna nöjda över till att bjöa Lorstarnon välkommen till fotbollsfrasökn och idé. Vi får räna fylja vi hinner distnos som gänga och idé och annars är det ju så jag säger att det är bara 2 dester som börjar nu klockan 3. Så är det 2 hinnebajer och idé börjar om en timme klockan 4 och så var ju den 5:e distren hästen omfärna. Han var ju långt spalter i jar här skala men och hemavötle vunn och tryckan säger av Soringon 3-0. Och nu alltså klockan 3 är det här i Göte att Vikingar på 6:30 är då börjar för vad är det halvan öron minuter så gärna och samstundes börjar där äsne vi Löchen och Ronavik NSOI och 06 Väster och så är det hinna på destiner som börjar klockan 4 och till så i Klaxvik här så blir det en 8 lik och vi spelar mot AB och flyttar någon ur Arjon. Och så är det Norge Eie här Epestreimer och Hape spela. Eisen
klockan 4. Och här kunde vi så nu det har vi till som sagt Berge att jag är men att Distrem är center och strömme han sast alltså och hemmasynen Chokon Bangladesh och är här i utvarspen. Och det knappt 2 minuter sedan är Distrem börjar och på 36 var som spelar till Östermalmon och Västerrätter. Här var bollen på 36 var nu i Kviton Ottmar Fer och centran fram och högra bank här är Jonas Tornes kommer fram vid backen för helt att backlinjen center så bollen in i Brostein och här får så Vujinkan är bollen borster det var Gunnar Vattnamar som bandian är Venon kan du väl säga och ut av backlinjen och här blev alltså Hatna spark till på 36 och därför Lukas Sislevic att tacka. Och han teker det här Hatna spark ut till norra ända någon västanfyrde. Och här kommer det väl in 4 och här får flyr upp på skalla ungefär men så ständer det med i bollen och han centrar nu i nätet. Här är mål till på 36 och det var Atter Meinert Olsen som sköt målet för Viggo sen mot HP och han fick fätra bollen och han knallade till med vänstra ben och han satt och superbrilliant jobb på 36. Ja, och tar på 36 vi som har haft bollen så första tror jag något när vi det här var spalt och har haft några goda stund men det har någon spark med 4 ur Atla ut cirka straffbrätten här bollen ligger öjliga väl in 4 till 2 man som söker bollen på 36 men ända så och i attar öarna synd längt ut så chatten som utskru här och ligger öjliga väl men för fäten så får han tampbollen här och knalla till vi öjliga gott avsluta av Meinert här men hur ska han stanna så läser för vi kan spela sig själva och man är pura blänker här vi attar öar här och det är ofta det har spark med 4 så koncentrerar sig på männen som man lämnar in men kvar att han färdar och så Meinert färdar bollen och den första nästa i bollen som är inte särskilt god att det vill säga att det åtta kanske något ut till Sporningar Malmars kunde kanske finna nice. Till möjligt men det att det kvar ser Malmar akkurat så stövnar men att är också mer att han alltså första nästan inte så gå bollen för högt upp förhåll så högt. Så halvflockar han bollen. Ja, och så plockar han till och tar 80 ankra kunna något ut och finns fätter eller blockera så men för 60 är en fantastisk gå början och ja, vi snackar eller få något för något men det är så väldigt på 60 men himla att det nu måste så en ska man säga en reaktion komma från vilka lägare och att här färra så långt fram av vattnet. Ja, Atle Gregersen kommer fram vi. Han teker det till inkastet som nu är till Vujink och halvare på 36 vid halvene och i högra sida och till inkast är så färre och bollen är färdig utåter och till nytt inkast till Vujink och i som sida. Och bollen är kommen in åter av vattnen nu. Här annars fin Legend att spela fotboll till Angen vinter att ta sig om och här är torrt och gott men kölem men fin fotbollslegend också igen. Och så är det på 36 som vinner bollen. Och här för Lukas Sislevic strukande vinn. Han snajer hämtar vi och han där släpper fram vid det första och nästa. Men så spelar där av bollen. Vujink kan lägga där och få fätra bollen. Och här var nu. Och bollen är inte Atla Gregersen för och mina vid bollen. Startar högre med in och i av bollen och så renner det att ta sig långt fram efter bollen. Bollen är färdig ut till inkast till Vujink. Några få meter in i på 36 vid halvan. Men det som söker vi varje parten så var inte där trutchen och att och att det ligger till höger normalt att ligga till eller ligga som mitt och ja jag syns att just av landsliv i 3 månader så att det ligger som vi höger så ja så är han är här och teacher sig inkosten tappar inte vara hon för henne sagt och så kommer bollen in i Brostein på 36 vi vill inte rena att få skott av bollen men på 36 var det värja och så en sign tackling här och hesen på 36 var en halvga som var syfter om kall frispark till B36. Vi kunde kanske lägga nämna hur är det några brötningar på 36. Hur är uppställningen till Jonas är det högre med in Ottmar är med varje samma vi Bjartna Petersen ja som är nutcher Andreas Eriksson var med varje senast. Och Erland är väl med som är ute av vänstra backen. Kan man det vara ja. Han kommer så in i det någon motor har det börjar. Men jag är nummer 15 som ni alltid säger då sätta bunch någon. Foen samma så. Ja. Ja, han är av vatten. Ja, han är av vatten så ja, han ligger inne i centrala. Så onkel han så standard lever in inte vi måste bara få grejer. Han har en brightning som gör det så slött. Ja, det gör det. Men ja, akkurat. Vi får grejer att vi spårningen är om ja, vi alla upp någon så kör vi Benjamin ser ut att han är helt framåt här och så är det sån här estiske spelaren Sai Kaimar. Ja. Så är det Robert Heim Brocky är han där? Ja, det är spårning om han är. Jag tycker inte är helt inte är bara jag vet inte så det här det är nog. Okej. Ja, och Vujingan är
Här var så bollen Egnar i halva. Om man missar ut av vattnen. På 16 var kommer mitten och så får bollen ut och så inkast till Viking och till vänster med och Egnar halva. Spalter 6 minuter här i förra halvlek och vid 36 långt i 8-1-0 här i Göte mot Viking och målet kom i 3 minuter. Och så Vikingarna lägger där fram vidare och finns ett inkast fram i halvare på 36 vid halva vänster med igen och det var nog Hans Jakobsen som ska täcka inkastet. Och han tvärde så bollen fram till Andreas Lava Olsen men här kommer så nettopp nummer 15 på 36 vid Hojen Samuelsen i mitten. Så var bollen skall över till och det blir inkast till Vikingar. Det är förresten gammalt på 36 nu. Ja. Så att han som minnas så längt efter tog som i Atrial Fjärsen. Han var en av de 60 spelarna som har vara landslinjen minst det. Och kanske min första favoriter som också, ja. Där man var ju på 6 eller som onkling att det var. Du är någon såna. Ja, sån. Jag vet han spelar så först inte skift i röver. Nej, han minns han var den storheten och Sean Lee kanske minns så förfärligt väl allt, men han var alltid skiten och det var ett feitna kom avvattlen och jag snär. Att när så gräset kom och det nästa som svita vi då spalta grus och fyra så jo. Ja, rask minns så alla väl ja. Har vi här en liknande som heter Ragnar. Ja, akkurat och han blev ganska sin sätt med som reisen, ja. Ja. Så ofta tar man gå en teknik där damer eller väl ser som strujas, va? Ja. Det är så en motsök, va? Nej, stort det. Nej, minns det var fantastiskt en ut gamla 60-hus när det luktade det hästasalna. Där var en och vi kan ta helt att Torsten Magnusson där. Där har minns det för Björn förresten. Ja, nu är vi fan läckt att. Ja, så vi gamla. Det är inte människor. Det var med minst år. Ja. Jag måste snacka jäcka om det på ändå. Nå, vi är här i Norra Göte. 8 nu 9 minuter farner. Framvis 1-0 till B36 och här är Vikingar som är kommen också långt fram av vattnet nu. Här var finns ju frispark. Helt ut i höger sjö. Och till då gåvare halvare B36 vid halvan. Hans Jakobsen vid sin vänstra ben är kommen att skjuta så rätt insnärande vänstra benskott väl sagt hans. Vi kommer där in och i brosta igen och bollen gånger hade till anför utur att brosta innan. Vi kan få en åter. Atli fram vi lägger han om man med innan. Och här det så Hans Jakob Lervik, långsending fram emot Brosteinen, Laval. Och så är vi häl någon att sig och så är det på 16 som kommer mitten och Benjamin ränner att få fästra bollen men han är färdig att ta inkast åter till Vikingar och till Beretici här vänster med igen. Adrian Cascaval är en tvär spansk spelare så Vikingar gör han. Nej, är han inte Moldova den ene? Bueno. Ja, hin gosjer Dennis Nieblas Moreno. Ja. 6 år. Hesen eiter eisne så rätt Cascaval. Taljor ölane. Ja. Spansk klingande men hata var stund nog bättre nu. Ja, jag har alltid och haft några landslagsfram mot Olska landslagen alltid. Det är så det som jag finner vidare att jag sportet till antagligen. Men det är akkurat han kommer. Bayern spelare och jag tar mesta sin drafatch så att ta må komma vi nu rannar där och få alla beleater. Hein Hansen sänder bollen ut efter vänster med Hans Jakobsen kommer fram vi. Så lyfter han bollen fram med Brostein här i flera mans men det lukt till att det är på 6 som vi vet hemma alldeles stövning och så först efter. Att man ska la bollen tur att Brostein och Vikingar här och att det kommer jag någon högre med Allen 4 när överlägg han ska. Bollen är ut ur Brostein och på 6 var det få han. Benjamin Hansen hever han högre med igen längt att och på 6 vid halvan hever så en spelare att han 4 till Jonas och han har så bollen spelar så inåt vattnet och så för själva vattnet mer stäv någon vinner bollen räcker vi någon nästa Brostein samma spel vill ball detta domar sig 4 månader nej och ja så kom frispark men här var Vikingar nu väl av och kom jag någon här ja det spår man skulle lätta 4 månader eller hinner stäcka i Tajan Bruksley och tog blev in så läs i vet. Ja, men här är det att vad och Laval kan reellt kanske ta ett träcka rätt och så har tagit där på mål ja så är den stor målmedalj. Men det står vi själva gör gott skott här och inte det var läs ni här och så vinstra på någon så att det är en rymlig målmedalj men det vill helt att han förr som då var igång till värld I bättre målmedalj än Hessen men då får det så ja en god stöva av Vikingon själva vattnar skjuter han räcker ut gären eller man gären ja och så strujas där vi får
få fätras ner bollen och här datt så en och i hesar strömbanen tja Babon Porston att vinna bollen och ta touch man det finns några iltes när spelaren som kommer ner rätt som drar härliga och domaren för så ivra vita hur så var det är till Erlander Magnusson på 6:30 men han är åter och foton. Ja, han fer heilar står in nu jag säger att det är en distrom bollen här och han fer efter hon här och det är nog näka. Ja, Atle han blir fast inkastare ja, så Virgin ja. Det ligger naturligt att spela ganska sent till höger här, ja. Ja. Så kommer han att prata om den här vi Giringen här medan han bojar efter att domaren ska bli en kasta. Det är en här 18 meter kanske från backlinjen. Han tvärdar åter kastar bollen åter. Och här är den Dennis Nieblas Moreno. Åter till Atlan. Det gör fram till Hein Hansen fixt vi Hallnon och så skulle där Reina komma jag någon högre med in men på 63 man är tätta och så är bollen ute och så är nytt inkast som Atle Eisen ska tacka. Nu är det helt där framme. Nej, det blir hotna. Eller vad? Nej, det var inte igen igen. Som om att det var hotna men till inkast och här kommer det. Där kommer resten längt in. 16 är fister av bollen. Bollen vill spalta ut ur Brosteinon. Och så är det efter Vikingarna. Malmö kommer ut ur Malnon. Man också säga att Vikingarna har bollen också näck nu men till 16 är mer 8 och ganska ja och så släpper Gunnar Vattenberg till strax och högra vänster bollen. På 6:30 var ner får inte Tamaraldon i första syfte Vikingarna komma så och nu vinner bollen åter från dem men här är så Ottmar Ferre touchar sätter bollen. För rekande vi bollen framåt över bollen kommer Amina nu via reka är färden längt Ivor Mina vid bollen rekar norska Brosteinon spelar så högra med in Benjamin in 4 och Vikingarna i mitten och jag vet inte om bollen över 18 för backlinjen i halten nästan att över hotna spark till på 36. Ja, men får inte check Ottmar Ferre utan så jag Beckenbauer gamla då och färra fram vi här och spela fina bollar ut till Benjamin i höger sida och eller lägger vi så blockera. Och att visst för det så på 68 mål att det har varit helt smärta. Ja. Och inkastet kommer här, det blir inkast. Vikingarna första och så kommer bollen ut till Jonas, han ska skjuta och Stein vet han skulle ganska lätt netto på en skott här men Miner Lions ut att höger så är det Jonas. Så lyfter han i fyra och han ska över till Lukas Bäck fram i mål nu. Han har spannet att vara vi så i nu men kom knappt lite in i så ett smörhål här inne i bröstarna och plås för han fick vi ratcha vi hötten men fick inte ganska ta kraften och som han kunde. Men när vi korsne. Nej, en fint inlägg från Jonta Klar. Jag var väl plats i här och så kommer inlägget och det väl en fyra han möter bollen och väl Lukas och han kunde ha största ganska som man säger rötte mina stancherna på 6 veckan här. Så att han får inte men vi där köper 6 till häsmena. Och det tog något men hade någon av kom så blev det en öle gåstöva där kommer ju faktiskt ganska tvärstöver. Börjar vi med en Ottmar som kommer från vi och Lukas som skapar ivlastöv. Nu fart här. Och så är det Andreas Lava som är efter bollen men Malmö köper 6 det var akkurat för ut. Så här manglar jag aldrig slut i att Vikingarna fick en verkligen chans. Jag kvarter färre här i Sarpsborg i norra gatu och på 36 vi är 8-1-0 och målet kom långt i 3 minuter det var Meinhard Olsen som skorade. Och så är det Vikingar åter Hejen vi är högre med en Atlant till Hannes men bollen kommer lite att han för igen och för ut inkast på 36 inkast här så TJ så spelade bollen fram av Mina Lukas vi hade någon atlar han fyra fötterna av Kaimar Saik men Vikingarna har finns fatta bollen någon är starter och äknar i halva vi någon spelar in efter och så kommer på 16 i mitten där går skott fram efter men här är så äsna hade det Gunnar Vattenberg som kommer i mitten och för räka bollen från dem och lagt den att till målmannen nu där kommer Amina åter och hade Kina Laval och bollen startar ut i högra sida spelar han center Atromse eller om man efter till Atla till Gunnar Vattenberg och så färdar där Omina ut i högra sida sända så bollen fram till Andreas Lav Olsen men så är det på 6:30 värjan här stäcker damon bollen ändar upp i Amina och är nästan färdig ut av vattnet men Atle är där häver bollen och han spelar så för första åter till Elias och i Malnon så är längst spark för honom Ivra hinna halvorna på 6:30 var nere i första bollen här var Amina nu räna att finna kvar annan vid stotton sentingen men missar så bollen ut av vattnet och här så inkast och det är på 6:30 som är det inkastet några få meter in i Witchings halvorna
Och där spelar inte här småspelare, men så är det Vikingarna i mittenatter och köra bollen ut till en ett inkast. Det som också avvärt av 60-linjen till det som Magnus och Hoen tar lite bajer in i centrala midtvallarna och det är blä och män. Det är till måttet av vännerna att göra det har lite avlilt. Ja, och det är så Jakob och Borg som själver fick möjligheten som helt unker, Jabba 630, så han helt ganska till att köra Benji 4 till att köra man någon allit. Och det är alltid stolt så jam. Alltid det. Och menar det kanske inte som vi tänkte jag säga så kan spela nu mer in i det centrala och framför för hesa på det och så Lukas har sin ut till vänster och Benjamin så har sin ut till höger och så sen sak för in ensamma helt fram. Ja, och vi kan ränna framvis och så kommer en skott runt och här är så väldigt garant upp 6-4 och botten stackars ut från att vi kan vinna natten ränna här i åter Örnsen men här är det tjukt 4 jobb 6-3 och Benjamin häver han nu kommer rekande över botten fram av Mina och för vidare vinner blir vidare och han ränner runt han ötlan och så fär han en skopp och ver lichante och frispark till på 36 nog så framalega och Witchings halvene och jag vet om Dagfinn domaren har roa för lomman äsne efter en god korte och för sentaren är det Sölve? Nej, det är väl snart som är alltid Moldova till spanjol men det är så jag att Benjamin för gå affär i Bainon och vi bara för när vi där SAP sekretessmännen först var det Ottmar och så det Benjamin titta och spelaren förra bollen fram själver han startar för bara tagga touren som ställer och det är ganska helt jag tror att det ganska lite truster här är inte något som nästa spelare att spela framåt och så den åttan boll att de har förra bollen fram lyckas som i större mån men kost över det ett inlägg här i jobb 6. Det ser flera goda omställningar jobb 6 här det snart att första knappt 20 minuter här. Här kommer så frispark det ligger väl in för det och Vikingarna var det knappt hesa för och var det här som fick krutteln under bollen. Ta i mål kom och långt 3 minuter ta helt i att här var det isoliner och låt bara bolt färra och ända och så vi att må att han ur egna mål. Ja, så vinner så på 6 minar första vecka till Isnattan och ska man säga tar den Daybolstov åter men så där första målet skor eller tar målet skora i här mot uppe. Står i en lucknande stov nästan. Ja, och tar så on tattar på mål in i under mål men vi attar öch att det är för en längre ute men alltså inte borste från här som folk kanske koncentreras om Chamber så där så glömmer kan man kalla det och så är ständra knappt lite pura laser och för knalla bollen kass. Så för Vikingarna att alla upp här inne i bollen och pryggarna fram och högra vång men Adesina Val var inte rejliga. Och innan det av bollen och istället så ända det bara via bollen för Juda. Verkligen nu tar vi målspark på 6:30. Spalter är och släcker 20 minuter nu för det håller för att vera hålllien om några få minuter och det är alltså utelige som ständer i en bättre stöve. Vi är 8-1-0. Och det är just att här var 12 timmar allt och det någon ner till allt igen. Och alltså vi kan ha bollen ganska helt mer. Ja, det var alltså det första Arndar skora i var det mer av 6 spel det väl flott bollen väl så i mitten och för normal och så brötes ju pura sen ska man säga innehåll ju i det ner att man vill kan han analysera upp 16 blöd ganska effekter och vägna fettla naturligt inte långt attra vötlen för att välja att vinna ganska. Och där kommer man under det avstrus men jag hade inte bortsett från som möjligheten så firmon som Lavals kanske skulle finna ut att få frispark. Så hade inte att det var hött på 6 mål där stod öle väl mot. Så där på 6 man efter Erland och alltid av vänstra backen sände bollen över hinna halvan med här i Angela och hans vi lagar han startar så framåt så bollen är ute och Atle ja hur så spelar Vikingar så Atle är han regulärt back eller är det trumans ja akkurat trumans här och så tar regleras vi här och ganska 13 och så spelar man 4 men så spelar han höger till det höger back nu spelar han ganska höger men oj mi värld ja och det är ganska inte akkurat det som man är vän vid men allt som kan komma till nytta för det här vi sen ligger ut i höger så han vill gå att diagonalsändningar till så långt han kan spela laser motsatt så jag vet inte det kanske en av tanken att för men det allmäntliga vi känner för alla så ska han vara mer central och mer att han som styr ja det ger han så man kan styra och bruka sig allt det där som man vanligtvis gör det kan nog att gå stå ja gå omställning att köpa 6 stycken och så börjar vi menar det finns ju förra bollen räcker vinna ner högre med så centrar han bollen inom här och kvar för här till Benjamin att backlinna men här är så Eisnes ner Dennis Nierblas Moreno och höll någon och Filcheron och Foraron att
få senta gå sända men sen det är ju menar det så att hon ligger väl väl men här vill Benjamin så ska man som säga rent fysiskt sätta ut av spelande in i större och starkare och du vet för lagt sig så att video tänkte att passa väl så att han ändå börjar igen och så livet. Men vi tycker att typ 6 gamla farlig enklare där ränningen eller älningar ska man säga framåt så börjar det stövnar att vi är rymliga goar. Så det Atlen Gregersen bollen ändrar mer på 36 vid halvan och tar att spelaren köp 60 det här var så bollen och spelaren så i mitten och till Jonas högre med igen så det Benjamin och sen det främre av Atlan och så är det Magnus Holm Jakobsen så det Ottmar Ferrö är det gör ut i söjorna till Erlend Magnusson Högshem Ottmar Atter Ottmar stått till Magnus ut till Erlend och så är det Meinhard Olsen och så Ottmar Ferrö Atter Bjarne Pedersen som är nutcher i myvärjene, 4 Andreas Eriksen i dag, Ottmar Ferrö, Erlander Magnusson innetter till Meinhard Olsen, så väntar han, så kommer där ivra målstöve halvarna, finna välkvann annan, alltid det Lukas som häver bollen här ute i början, samma spel vi Meinhard alltid, Atlas var prika bollen långt fram, så kommer Vujinger i mitten, spelar sig fram efter bollen, på 16 om man får färsa bollen atter, ta Gerard där Esne, men så är det atter Halter Hejen som kommer Legend, och så är det fast mellan han och Magnus Holm Jakobsen som har domaren i mitten att Mekla allt inte han även några kort först syfte går som har väl talat några borgerliga år och det så här kampanjerna Magnus Holm Jakobsen är ner. Ja, onkel men temperament. Ja, temperament. Han kände för temperament så till avgörande kanske att ja, då så jag står ner att det att ja, tatt det ja. Jo, temperament ska till men eller vi så klarar att kontrollera det så det är fantastiskt så förbrukt ja. Men det kämpetalent vad vi gör ner goa och säga landstingen jag nice ner så att fick flera distrikt för resten så för håll vi är från 60 till 80 där. I know snär neck för go i Hopbjörn som är ända på 60 vi kör just här. Är det? Kan man vara bättre på 60 just ganska. Ja, nej men jag har också så kommer upp 60 till Hopbjörn tänker jag vet ju ja. Ja, man har hört gärna för en white. Att det var varsla och han skår en helt en hotell har bevarsla och nämnde jag när Rick Hopper så för 60 och det ena så Hopper fick det var allan dubbchuck. Ja. Det var det flent och inte efter. Var inte negativt med alla men alltså det är nog ganska ta med en gång. Han har kommit Jakob Borg över till. Ja. Ja men det är. Men då är han på plats att. Ja. Han är. Men då Jakob Borg han är skor runt 3 ålders mål och det ständer för fattigt det alltså klämt runt 2 ålders så att ja, han skorar han kan. Nej, här är 0-0, tror jag inte fast det är 0-0 så källan kommer ut. Ja. Så är det jag syns jag. 25 minuter är färdig i förra halvlek här i Norra Göte och här är fram vid SP 36-8 1-0 målet kom på vägen till 30 minuter var färdig Meinhard Olsen som åter skorar i 4-36 och i det NS Ujari av upprona över ju och vänt utomlands och på 60 där när det var då väl gagnat den här unga gavliga spelaren som nu Örn Arj också är i 60. Ja, hade utlejer för och hade nu har han satt mål i 60 ja. Och är vänster så det lyckas förra felan och ta. Ja. Det här är snägt efter. Ja, så den har Vujinger efter Narskas Prostainon är 8-4 och så där Laval lite väl framåt men så kom flatch upp. Det var ganska täpert men Rengstövan. Ja, men jag hade då nämnt det där ganska synd Johan. Jag på 6 eller ett annat steg vilket kan ha haft bollen men jag hade inte vi kunde skriva hem om en verkligen Malmöliga till Vujinger. Det är så man att det står vi fruspassers för muren som kunde bli en öliga kostöv om 4 månader. Han ränner bollen till Lava men han kan inte. Nej, det är inte en ordentlig chans. Nej, jag tror inte man säger här kom det la bort ja. Och så kan man se på 6 här ända vid Narvik 2-0 heter Charles Lucas att inlägg ju höger från Jonas ja. Så det är Hansen center så Andreas Lavas där men här är Bjarne Pedersen och förfätter honom center till Jonas har länka centring över hinna halvorna bollen ända efter minen. Hans Jakobsen Jovic så det är Hansen och så för han spatt bollen från sig till Salva Vattnamar lägger han så efter och så där om man missar bollen här i värjene men ja, tar med sann. Meinhard Hevran köper 60 ska spela han ut i högra syd till Jonas som kom fram vi men han ser för i honom.
så kommer där fram efter här hade Gunnar Watthammar så sänder han långt fram efter till Laval men här kör resten i Ottmar i mitten. Tacklar och bollen ut inkast till Wikingarna Hans Jakobsen för bollen missar spelar så väl för oss här till Salva Watthammar kan ju Salva han är en man vissar här höger med in men han vill lyckas som allopen och tar över man först spatt bollen från så kommer väl in fyra och Jonas är här högt under bollen för uppåt kommer ner in i Brostein på 16 runner här han får skott och han får sentan om man Amina så det Atle Gregersen till Gunnar Watthammar vidare ut i högre söje och så kommer där vi fer fram efter och en sending in i Brostein och här för M60 där en Karl Angel Bruxlar Andreas Lav Olsen han lankar till och bollen mot färjemål men målmannen ständer fyra och bollen kommer ut tur efter Brostein och så är det bara utanför Brostein vi kan ränna efter så är det Sölv Watthammar och så värda frispark nej de har helt inte frispark men Ankre är ganska helt det och så är spårningen om han hur skilt han fick och han är inte kommit fötter än och Atle Gregersen kör så bollen ut av vattnet för att få hentan här Lorvishingen av fötter åter. Ja, luktes en frispark här fram en stöv var bara fram undan vi Lava och Jonas här att han skumpar lägga Jonas det och kommer över gå stöv som ända nu så jag det rätt. Ja, jo, han ska lägga frispark här. Han kommer in och två och han skjuter och ponter ska gå annars där så jag alltid att här kunde gott vinna ett litet frispark. Men stövan som var fram undan här helt en ganska det var en sån 50-50 boll så helt han hade rejsen så jag Lava här runt när jag Lava här spushker och han plockar till och så finns det att det är en boll som Malmar ska självande bjärg och det gör mest där. Ja. Men att det är ganska fria så runt vi tar från Wikinge att han har 80 minuter. Ja. Så spelar jag upp att TJ. Wikinge kan ha bollen och öppnar halva och missan utav vattnet på 36 vi har inkast. Hade det Erlander som tar det och så är det Hojen och så är bollen ut i nytt inkast på 36. Och det är en så här 20 meter eller vad det är inne i Wikinge halvan med igen. Det blir TJ åter och man har på 36 vi halvan Ottmar och bollen och han kör han långt från sig åter till målmannen som lägger han dejan och så för Bjarne Petersen fjärde bollen i staden bak utanför halvmånen utanför Ekna Brostai vänster med till Ottmar vi är till Erlend Magnusson och så iver hinna halvarna till Kaimar Saik och Wikinge stannar fyra men så kommer Lukas Sislovic upp i lagen för fjärde bollen samma spel vi hämtar ner Saik men så är det Wikinge efter för vi har skiftat spelet iver hinna halvarna här är Ottmar Ferro ständer fyra tar bollen kommer här Så bollkort. Så var det bollkort ja hur ska jag ha det här Var det till Magnus lakat? Tänker jag ordentligt så är det extra ut. Nej. Han har ju svårt han mannen en annan där som ska ha det goda kortet. Han ständer längt från och skriver upp så jag vet inte hur det är. Frispark till Wikinge. Ja, ute vi halver timmen nu färden och i förra halvlek och här är framvis 1-0 till B36 mot Wikinge och helter så antal mål och vi dan till Ronavik här NSOI och Norrköping Väster spelar. Och hinner by this nu börjar så klockan 4. Och jag vann skalan 3-0 av Sorjardin och det var ganska mer än man skulle tro. Ja, jag nu kan jag bara säga vad det är halt jag tycker väl på att skala kan få ett öle gott urslut ju här. Och Sorjardin vann ju faktiskt få det trobolt som vi Womondon och Arjamondon och skala på same till Lucas Mr här ja, vad kunde komma upp och förstå så här mer etablerade störlinje ja, det står ju på same till så länge att jag tar var Lucas som fast favoriter i Steba-finalen och FA vinner och kväll. Men annars är det väl inte sin nya backa att vara ja. Så spänningen är om Hesbelin och Tavoni att kunna komma upp och skapa sin del oreg och i chosen här mer ska man säga. Syrsvant och så vant det fel och kanske isen ja. Det är väl avvärst. Så för att Marfer och en stöt men han har fått natter. Han och Laval är och bara i kappränning på bollen men tar spelade väl om. Spelade fram, Wikinge kan ränna åter. Och Hejen halvtid regner ut i högre så glöjer M60 värre. Och så bollen kör ut i kortene och så där Neckver här nere i hotten och strös med bollen. Wikinge kan ränna åter. Atlas nära bollen in 4. Och han vill till själva Watthammar till grann i bänken och Brostein. Han vill fälta men spelade fram och så för den nästa gång. Så blev det gå sur frispark och till Lai som stöv som tar ena för hade frispark för i destan. Ja. Gåstöva. Ja, får stöva. Det är till att skåta Barnas ett mål och så var det så att ta helt rakt och i mur. Ja.
Ja, så det för jag det här för. Temra väl själv ja, så Ja. kommer Ja, det är frispark på när vi först ja, för. och att han går från bollen och just frispark att säga att men det var ju alltid att vara. Passa plats. Och det är ju som så. Det är till att skåta alltså på ett mål och något. Ja. Från bommuren så det tog det att veta vidare. Så kommer skottet. Han sitter. Är det snär Kaskavall som skorar igen, Martel? Ja. Ja, ett ser flott mål. 32 minuter farner. Jan lägger 1-1. Vikingur skorar vid beinleis frisparken. Och det är Adrian Kaskavall som vid vänstra foten sätter bollen upp i vänstra hot. Ja, flott mål. Och Lux Salja flott mål. Han renner öle skott till han och till division innerskyne kommer ner. Tryckvist inte ser ganska illa men när är Iver Fair spegel han sitter helt ut vid att det är supermål där. Ja, så är det Distinga Lucas som kommer Ja. jag vet inte kan ha ju ver ska man säga halvbolten månader mer men det har vi inte skapat det där stora mål Iver hövra. Så jag ska att vi på 6 nu as små där Lucas som från början är att det är större mån röna mindre spelare har bollen mer ska man säga alene där kanske ha haft han alltså jag att skora på den vägen och emot ganska kvätt ätla från under så missar man kanske lyssna folks det är 8 så för man väl ofta automatiskt ner i ju kanske ner i Gustav så är ju allos passionerna och huxa mer med välja och ge sin lätt initiativ för oss här. Och så är det på 16 var Michel Jeng som gör att Vikingarna får fätra bollen men domaren har bruksla framan undan och han ser frispark till på 36 och det är några meter in i Vikings halvan. Och ja. Det är gott att mynden av Disney för att skifta att det nu att det kanske mer på 6 så för att vara bottna. Nu stövan Lucas som häver Jonas. Ja. Så ut med det här frispark ska tas helt ut i vid söjlinjerna. Men det är nästan uppe i halvare Vikings halvan och det är Sislevic som tar det. Väl in i bröstan av Vikingon och bollen så skall över ut av vattnet och det blir inkast till 36 vid halvtid. Ja. Och det är Maynard halvtid som får ut att ta det. Och det är den här 20 meter från Hotnaflagsnon. Längt in och tar skalla nästan. Ja, det var alltid Hansen som är inne här och färbära toppen av Hotn och Lucas skallan att rom så över Hotnaspark. Ja. Hotnaspark till B6 och Lukas Sislevic för ut att ta Hotnaspark. Hur tog sonar ända någon Sunningshotten och ner. Och därför är det klart nu. Snärar han väl in 4. Och mamman var han ut till Lukas. Hur bollen blir ute igen. Nytt Hotna. Nytt Hotna spark till B36. Hur kommer det? Ligger reisen väl in 4. Och tar vi skall. Tar vi Bjarka strykene. Här var när vi kör på 36 var det Bjarne Pedersen alltid som var uppe och fick hade under bollen och vi nästa stång stod hennes lekvärda vär och Bjarga. Ja, Hotna som ligger väl in skruv här och så jag Bjarne kommer upp här och färdäcka och ja, stång och en lägger ja. Tant men det heter stickvär. Ja. Nytt inkast, vi kan skalla bollen ut och här blir Hotna halvtid på 6:30 ur hinnan. Ja, det ligger väl Hotna spark. Jag vill minnas att sista distansspel man har på till lov väl. Alltså till det nog var det var ölen några goda tables över alltså bollen ligger otroligt väl inför. Ja, då hade han sparkat i och så sända där väl åter om Malmar ner med en hals och han bära ner var hämtar vi en hand av en och som sagt så här det bollstövnar är inte vant att läsa på 6:30 men nu är det så missbollen och det var så det är Vikingarna som får ett inkast. Och tar börjar kötta att Rönna sända bollen fram till Salva. Han får fätra bollen här av vänstern och han släpper fram vi Bjarna i första syfte men i andra syfte Knubita. Och så vara några verkliga tacklingar om med bollen och linjevärjen pekar och domaren renner iver till hans rättla om man i mittelspelarna och det blir inkast till på 36. Så ja, på 36 vill Lucas som här var svära åter efter att Vikingur jauna är. Och här var när vi finner att målet till 2-1. Men nu i 36 minuter är det farner för alla är alltså stövan 1-1 och i Göte mittlen
Viking och på 36. Oddmar Ferry har bollen helt atru i vänstra hotne, sender han fram av Mina. Kaimar Sheik blir lagt runt trust bollen för helt ja, och här är det så Adesina Laval som är det första rätta bollen. Spelar så till Hannes Jakobsen att till Laval ut i vänstra såje, helt fram i vänstra vänster. Så ger han så lite bollen in fram under mål. Här är Nekver bollen det ner på utan Frostein. Och här är det Lukas Islevic färran. Vi är till Meinart Olsen. Räcker vi bollen ut i såjorna och så lägger Hein Hansen sig ner, vinner tacklingarna. Samma spel vi Sölva Vattnamar att till Hejen och Hejen prickar så bollen från sig ut till Hans Jakobsen som kommer fram vi vänster men inne brostan att backlinna och så för bollen nästan ner till han kommer att stunchna så nu är det kvilja när vi boar väger här var Viking kommer upp i eller just att 2-1. Ja, Mara livande det är så fram allt mål och här att point Viking all över det vinster så är här där kommer väl jagnen och det har point så jag Elvis ut till Hans och få in här och så skulle jag lava den inne på närmast de kommer lyckas fram om här och för lack bollen här och men kommer så upp sig att man för utan mot ända vinna självmål men att renna in i öcher och bollen som innan så tar väl hipp som ups kvar är första bollen där och stannar ut ja. Så är det hotna spark till Viking och det är Salve som är färden ut att taka hotna sparken. Här kommer det väl in 4 inte så högt. Och här ständer så Lukas hade vi nästa stånk och han skallar bollen ut från att Viking kan få en åter Hans Jakobsen snärar han högt och ner mål någon in 4 och han lyckas nacka attali och han har ganska väl ut i Arn Laval för fått någon dran så tar vi målspark till på 36. Ja, men måste jag snackt alla på Peter Viking ja. Och vill väl spela vinna bollen ner till Meinar det 60 alla vinna bollen så sätter där som mot alla begångt och spelar vill väl Jökner vinst så ju. Ja, innanför kväll en håll annan minut så har vi 6 bollen stanchen och Viking bollen stanchen. Så det är lyckas som strategin på att distan är blir mer öppen, mer livande nu. Ja, 38 minuter farner. Jan lägger 1-1 och gott. Nu är det på 6 sätt som pitchar upp på Eknar i Holme, Ottmar till Bjartna Petersen. Och högre mejen till Jonas, åter till Bjartna. Så spelar han bollen, ja, och så missar han bollen, skrivsändning, Hein Hansen till Adesina Laval. Och så spelar han bollen fram i Brostein till Sölva, detter, men inte frispark. Och så är bollen färdig affär ut och tar till inkast till Vikingar. Och det inkast i här där halvare på 36 vid halvarna. Och Atle Gregersen ska kasta in. Och han tar mer till Hejen som är startar in i Brosteinon och så är den börjar bollen lite in långt in i Brostein. 60 varna får för honom, sent han om han mot Mine. Och här är det Kaskavall och så ända då upp 60 varna kommer i mitten så gärna efter Viking kan bollen för upp på loft och kommer ner bak från Brostein in i Brostein och här rinner lava för ett sån men Malmaren trycker skammen kommer ut och häver han. Tvådran från sig om man är vänstra boll. Här är det Erlend Magnusson som räcker vinnan. Och lägger så bollen att till Ottmar i runt till Bjartna. Bjartne Petersen spelar bollen framåt till Benjamin Heinesen väntar vid bollen att han sänder han långt fram. Här med Anna Backren kommer fram vid Jonas. Men Viking kan få så färdra bollen spelar fram Amina. Bollen stöcker ut inkast till Viking. Sölve till Laval. Han snäger sig häcknesliga undan en på 60 varna. Lägger han till Hejen. Hejen stått till hentan här sexaren som heter Dennis Nierblas Moreno. Och så en lång sändning framåt till Andreas Lava Olsen. Kommer fram av högra vanget. Lägger bollen väl i 4. Och här är så Laval. Men här är Esne Bjartne Petersen. Och han får sänt bollen ut ur Brosteinon. Bollen kommer sig in natter. På 60 varna får han natter om han mot Mine. Och kvar vinner bollen ner av Mine till Viking Gunner. Men bollen är ute och inkast är till P36. Och inkast i här var där inte så långt från millinjen. 4 minuter, 21 minuter farner. 1-1. Och i Göte. På 6 vi bygger upp. Ojen Samuelsen. Så är det Ottmar Ferre. Helt efter ja, jag heter helt gammel på 6 nu. Ojen Samuelsen Ottmar Ferre. Det har spelat i truschen och allt. Akkurat. Nej, det är ju så nu. Truschen och hojen det var för att det var ja, jo, han var långt vid truschen och allt. Inte det är minst så långt att mig. Lyser syndrom där. Akkurat. Jo. Och det var uppe hämtat Ottmar som kom av Tofton till han och spelade vi på 36. Så det Meinard Olsen center bollen i bra Vikings halvorna. Hein Hansen Ferran snarare så han center bollen längt fram efter Amistra Bank här för Sölve Vattnamar efter bollen och nära han. Nej, det gör han inte. Men han har inte. Han har inte. Ja. Och det måste lukas.
Nu får jag en kaffemån. Ja, men jag har alltid annars att själv spelet jag var inte hade bollen eller något bredvid men inte var inte så sant bra men helt så här ska 5-8 så minuter när alltid det har spalt väl nästan. Ja. Och jag sända runt ner så jag kan inte färda bollen alltså ett annat steg till plats så att renna. Det stått lite vi har sagt att det är allt stått lite så att 2000 berg räna och ta det kämras inte på ur att till späntar stöver och baven brosthöjen. Tar det alltid underhållande hitcha. Vi alltid hade ju så galant Nej, nej, han är bättre över. Alltså man ser på 16 spalt väl bredvid look med att skora i mål så blev det mer värst och så satsade där mer på matalopp och det var så okej ut men alltid distan som alltid blir bättre så att löna. Gott speljobb på 16 Benjamin så är det Meinart ut i vänstersöje. Jag hade det Erlender som tar bollen i det här. Färdig ordentligt. Tar man åt honom på ena vägen. Men så häver han så ränner han sätta fel att backlinjen så inför det men om man för mål när han kör ute han ändrar hinner med in och Jonas kommer fram vi med här är reisen Hannes Jakobsen och det var nog Jonas som är syster honom och han för ut av backlinjen så häver det mål sparkok till Wichenk. Ja, och mål annars Ronavik vi hade ganska vant att detta var en av dem om säkert någon till Ronavik mot Mulcha Wester men nej, det är inte allt som prästprätkar. Nej, och där blir jag ju, ska man säga, som då som testen så täller ju till halvvägs här. Det som är spännande är testen som nämnde Anja, kan klämma få ett mål och tangera rekorden att köra på bord, kan få 2 och så ganska lägga sig 8 och i tvåkappen som man var mest skorrande. Ja. För fotbollsspelaren. Och vi snackar om alltså han 102 tror jag och Jakob hej 103 tror jag, så. Ja. Men och Röjker så att det bara sport där Röjker så fälls. Här är det inte så som att spelaren som är nu att döva här har alla 4 månader till så förfällande klara dyster nu att döva fyra så han tar som var går så inte tar spalt ju bara några få landskapsmark dyster om år och till så så det på 6:30 som röner att söka att där ligger här utanför Brostein vid bollen och spelar åter fram är nog snägg ut i vänstra borrevinon stottar sändningar. Och så var bollen center Roman i mikringen till Bjarne Petersen. Littran som framåt och Brosteinon. Här kommer Atle Gregersen, fått något bollen till Laval. Prickarna på till Salva Vattna med Fenomina och bollen här går stöva 2 mot 1,5. Han räcker. Prickar bollen via till Laval, kommer in i Brosteinon, Atle läser och skjuter. Och så kom Ottmar Fero i mitten. Gott varje spel men jag vet inte om vi kan shot jag vet. Jag kan säga Laval ska spela på först men fantastisk räddning här. Go out och själva ta en chamber jucken här. Han har 2 möjligheter kan spela Laval. Edla Lava vill så spela Laval, men det rockar vi tog för jag försökte det här. Han går spela Lava här och nu lägger han ut Laval och så skulle Laval alla helst spela den på först Lava som vi söker center pura blanker hin mina. Ja, en väldigt möjlighet av Wichencha. Nu är stått efter av som första minuten av vanliga lagt och i förra läge, men hotna spark till Wichenk och han snära bollen väl in för det. Och på 16 får han bollen ut ur Brasta. Nej, han kommer att trycka där. Och så här prickar bollen. Och han får nästan i mål med knapper och färluga som flott sig ur mål. Han tar stånk och färran och helter. Ja, bara Wojciker tar månader vandra Miklar en kvart på 16 har vi så sist löt ner och att han har faktiskt det på 16 missar bollen när vi fram och tar där Öla Svarberg tar männen är som är platsen och så där. Och där kommer en undertalsstöv i här att vi själva för bollen fram och här ska Wojciker skora här och skiva sig. Så där på 16 man är tog in färden 1 minut är lagt där rätt. Och på 16 vi är kanske gång vid att så alla på så sända där bollen fram efter höger med men jag alltid att Jonas han fär så torför sändningar att han är inte är den bollen har upp och han ligger fram vid. Det kommer hotna sparkatter som så över till. Men ja. Här igen har man bara touchat sig vid till foten som det är ju era möjligheter 8 så jag vänstra bein här han bara rönna styran in och här är han fälls som högt där trycker över full kontroll och alltså stöd här. Bollen ner av Mion Vattlen. Jag tycker att damer för att Bruksla för hålla nu kvar jag lötte. Han lägger 1 minut att rätt och tar minuter ner färdig nu. Så här var Bruksla för det hålla inte. Ja, alltså 1-1 här i Göte och det var på 60 som lägger Brackliga 4 tog långt ut 3 minuter var där 8-1-0 och det var Meinart Olsen som skorade vid en mål som luktes inte så lite tog målen han sked för Vikus sen ju kunde dela mot Rabe. Men så tog över halver timme var färden så kom Wojciker Atriater och det var ett perlemål som är sån här mycket främmande spelaren som heter Adrian Cascaval sked vi frusparche utanför Brostein på 6:30
vi har en gåen Vestrabeinsgåte som medde igjen bolten opp og i sammankommelserna til 1-1. Og her er vært en finne fyrre halvleker og 2 jønlig halvtid som vi da var spela og omtrals vi absolutt vi i leie alltid. Det är okej. Det var erkänn alltid några löter än det där det är kanske inte det och det var det ju isen här. Men ja, sam om det Jan Lager ner väl och vi lägga 600 blir ju öle väl men också att det skora mål så detta tar ganska synd långt eller förlängt att dra vattlen och lät initiativ till Wojcik och ha bollen under Skabisnäck. I förra parten av förra laget men så knappt så blir inte att spela väl och skapade fina stöver och just när så löten på 6 är 8 så här var det stöver här där kunde kanske finns det ena träd men samman om det så hade jag att det gå öle går och ja, det som över 16 särskilt att det att det var en så ta som tar som inne i vet att det spelade nog i vet som menar som spelar kanter är Lucas som träckte in och spelar att så touchar rollen offensiva Amin och så har vi Hon och Magnus här blä unga män som är det annars här som skulle räna att eller som ligger ju i sin maskinrum någon här nu så jag malen att det är fint man så menar det vet kan malen för rörelse jätte så det vet man kärbolt. Nej, det helt att det kan vara så passiv här Malmö. Men det var så tydligt det var kanske. Så jag vet annars som hänt här i förra halvleken till ju hattarpunkten ur förra halvleken som vi så att man här och ett sådant stöd som 16 här var ta det här sig läsna. Det är att man får bollen alla fram ut och högra vank och så kommer så inlägg första blir inte gott men så kommer ett 18 och här Sysselvich för ja för hetta bant vi så innan det. Ja, alltså halvleker här i Göte och Jan Lager 1-1 och som i Killeland så reisende Jan Lager och hin och distan som börjar i klockan 3 och här skulle så reisende för vara halvleker nu distan mellan NSO och Nolsjö Väster Killeland här är inte mal kommit än. Och så nu klockan 4 nu börjar så hin och by distan och det är så Norge Klaksvik här Ottali KUI här vi kan av uppledarna ur AB av Arjon som förr har spalt KUI i post. Bei ena för 2 för alltid. Men det spårningar om där har några chanser mot det ner största hemmalinon i det. Och så är det Hitlige som är 8 Edlaja är nummer 2 är Bestreamer som jag finner gå början. Där är ju hemmavötle och tar han inte hemmavötle till så här och Höllman och Eje. Och här är HP i det. Så 2 avvärde dister som börjar nu klockan 4. Och hin femte dister han var så långt i jar och han var så skala och här var 3-0 till skala mot TP FC Sorøy Røyn. Ja, så i halvtid vi färra bara att 10 nu en löte, 10 samman en löte. Det var trubbel. Jag hade för en slatcha mikrofon här och be om en sån där tonlight ur Dortmund och annars minna är att distren kan nästan så just by nice och hemma syne och strömmen. Och här i halvleken är det så mellan hattarpunkt från 4 halvleken som är det så tjän. Vi kommer tror att om en löte ta och i spelarna komma av Vattlen. Atter här i Sarpogeri och i Norra Göte alltså 1-1 i halvlekstövan mellan Wojcik och B632.
Så får vi att bjuda välkommen en annan affär. Bäge till Ström och Utvarsp. Och vi är i stader i Norra Götten och i Sarpegjerre. Här sätter ni halvleker för att börja och i dessnon mellan Viking och B36. Här är ständra jag någon 1-1. Det är fyra halvlek. Meinard Olsen lägger B6 8 i 3 minuter. Och så gärna tar vi halvt av vår alla 3 minuter. Ta jauna i Vikinger vid en flott mål som Adrian Kaskevall shade vid Beinleis frisparkje. Så det här kvart vi skulle föra sådär och vi sätter halvlek. Och så det som lägger färden i förra halvlek Johan så också att Baje Parstar har grundar vanor om att kunna vinna den distan. Ja, helt avgjort. Vi tycker vi att håvast skönhetsfejler på 60-linjen som minnas lite av nekva brötingar och helt unge män kommer in och spela så tycker vi att det är väl nökt i stövna som man är men spårningen är om alltså då tar också om 6 och Viking Janlagen är inte för lite. Så spårningen är om där tar att lägga mer 4 på 6 kan man ganska gott att det kanske inte gör det att det stövan är som är av manningarsjöne men Viking hinner när hemma vart och då där visst skulle ordentligt blanda sig vågat. Så det är Adishin Alaval som är i centret och högra vänster. Här så bollen här och här så samma spel vid Salva. Men så missar bollen och det blir inkast till B36. Och det inkast till fjärde Lukas Islevic ut i söjne. Och det så bollen stått från sig till Erlend Magnusson. Så det Ottmar Ferrö. Och Iveron till Bjartna Pedersen tar bara som är i myvärjen i 26 och i det. Så räcker han vid bollen, sen det framåt av bollen så lyfter han bollen Ivera Witchings halvorna. Och så kommer Jonas här för att bollen efter på 16 har tagit av med bollen. Och tar Röna så att hålla fast och i sån här initiativen Benjamin till Meinard åter till Bjartna. Det gör framåt till Benjamin för förska bollen ut i borren atläggan till Jonas men bollen har såna skroe att Jonas färra inte fattar honom och har inkast till Viking. Anjamal kom i hindes någon ta håller vär och i Ronavik mellan NSOI och Norge Väster. Och nu klan 4 börjar så två är dester och till destner och i Klaxvik mellan K och AP och destren AI mellan Epistream och HP. Vi är där på 6:30 som Narskas Prosteinen tja Vikingon men så missar där resten bollen. Men får han åter ta och Vikingon är sentan i spel. Och bollen är Ramien nu. Här är det Bjartne Pedersen som är stått till Lukas åter till Bjartne. Vi är långt åter till Ottmar till Bjartne. Och så där Huin. Så är det åter Bjartne framåt till bollen så är det Vikinganer. Men bollen stackar om han till B6:30 med värjorna. Och så Amina. Så det trillvande efter och fram. Partan är ströjast man får att hämmar halt av bollen och spela. Så är vi inne i Mikrinchnon och här är det Vikinganer som har bollen nu Hejen Hansen. För spaltan från sig till Hans Jakobsen detter ut och att han letar bollen från sig men spelar gånger vidare. Atle Gregersen är bollen. Och så ut i högra sida till Hans Jack Lervik. Så kommer han där väl framåt och vattnar ner och sända bollen framåt till Andreas Lavaren och tar bollen i där men så jag Fletcher uppe i raknet till frispark till Vikingar det lag vet han över. Det var det bara inkast det la. Vad bollen i färna vattnar vi får så jag vet det är sån bruksla i fyra. Jag tycker de att det Lervik spelar bollen. Ja, här frispark går ser ut i. Ja. Ta center till Jammer. Ja. Ja. Frispark alltså när det Mine och i höger sjöje. Atle Gregersen. Sänder bollen fram i brösthajen och så är det Kaimar Seik, 26:30. Och tar missar så bollen ut av vattnen och Vikingarna har inkast. Sölveir kommer fram att kasta in. Ovalea upp 6:30 vid halven i höger sjöjen. Ganska blir det Atle som ska kasta in i stegen. Ja. Här kommer så är det länge inkastet och bollen blir skall över att det och så är det in i Jean Brastein och Sölve häver ner och ränner att släppa att skjuta men här är tjukt fyra motläggare runt om man och det spyr så inte bort ur och är som sinne. Vikingarna har bollen åter
Han Jakob Lervik över han högre med igen. Sänder så bollen fram till Andreas Lava Olsen, här Ottmar Ferre, Haxter och så har Andreas Lava finns ilt och i nackan. Och domaren stäcker spel någon och vi får greja och akvätt är det vad här. Jag vet inte om man dömer nackan till. Nej, det är nej, vad det är närmast där bollen kommer så jag ner och så färdar upp och i då eller att man häver hand eller armen här ska vara jag vet inte om man kelar öra tja eller nackan tja lava så det vet inte näga ska man säga inte överhuvud. Det var ganska att jag bollen att fair play här simpelt än att jag där sparka bollen ut och i Andreas ligger. Ja. Så vill det börja om John. På 6:30 vi har bollen. Magnus Holm Jakobsen. Han sender bollen längt över hina halvorna, men Hans Jakobsen kommer i mitten av färran. Vikingarna har han så. Och också där han själv den spanska spelaren som hejar nu, Dennis Nieblas Moreno. Så de menar Olsen jobb 6:30 vi räcker bollen. Startar när Kamiska så Vikings halvorna spelar bollen in efter. Hoven Samuelsen ska spela bollen ut i högra sida och så kommer Fletcher upp här var annars Jonas kommer fram vi. Ja, får inte stöva men Jonas skulle kanske bromsa en meter iron så var han rätt så igen. Men det här alltså runt en Atlanten är för inne men Jonas är akkurat innanför ju i löten han är sänder bollen till. 6 minuter för när det sätter halvlek och i Sarpojere Jan lägger 1-1 mellan Viking och 6:30. Och så genom bollen spaltar fram av 6:30 halvorna. Och här har man Jonas ut i höger sida för sent bollen om Amina. Vi kan rena för fästra honom med bollen stöcker inte staccato här och för ut av att någon inkast ajur Vikingur. Ja, ett lag vet. Jo. Det är visst ja. Och hade de målskytten Chalamon Kaskabal som kastar in fram efter vi sydlinjerna. Så fyra spaltren från en hötte till Anna. Så är bollen kom ner rätt på 6:30 var rena bit upp från grunderna. Bjartne lite så bollen ivra motstå i halvorna men in i brostein och till Elias och i Vikinga Malmö. Allt inte ordentligt spelare kommer vi tar hattenar en hur det sätter hålla som vi så vi tar vi spelar check out det bästa vi för hålla. Så det trillvante vi början i vi sätter hålla så vinner på 60 bollen med vattnet. Bollen spelar fram till Kaimarshaik. Han väntar på bollen här flyger utan om man och så ser domarna här Gerard där. Frispark till på 6:30. Och till frispark har där Nakamiskais och Wichinga halvene. Så för domaren jag vet inte vad händer här. Senast han måste vi domaren han fick en skia och måste skiftas ut och kan det vara något det här var sort center. Ja, det kattle anläggas med färre med känns och halt ja. Ja, jag hoppas det batteri pacemaker ska säga. Det kan jag löp. Jag vet tar lite här in i under. En öl flötje här så domaren är akkurat som är halva. Ja. Nu när jag stampar ur det goda västnon. Så finna där akkurat här ja. Droppa där sen där. Ja. Nu får jag döma gamla man då. Ja. Färdigt. Ja. Det är nog ju fackra tojenar vi alla möjliga samskiftes tackne som skall till. Men väl bit för åter till distance Shalvan. Lucas Islevic kände bollen fram med Brostein av Vision. Han kommer retur att Brostein och så har Maynard Olsen som färran. Och så spelar han inte bollen rätt fra sig men på 16 får han åter. Här vann nu och Eknar i halva. Magnus och så är det Lucas som får stäv i bollen här blir fullt runt kallar med inne för frispark. På 36 var det bygga upp. Altmar Ferro har bollen. Räcker inte vid någon. Stägar av, snärar sig av. Lägger bollen åter rätt till målmannen. Så kommer utspark från honom. Fram av mina. Och för färran här. Alltid på 16 den första honom.
Benjamin, man färg bollen vissar och bollen för på loft och Viking kan få han. Så en lång sändning över hina halvorna. Ja, nu har spalt igen 20 minuter här för sätta halvlek och spelar inte flyter inte väl som det gör till Arne halvlek. Nej, det gör det inte. Men det är det att spela alltså det är kanske att det inte att varna men alltså du vill inte göra något väck. Alltså att är kanske det enaste är inte katastrof över men himla att det ska lösa upp och ta referens att så spelar vi en hög risiko och vi är inte ordentligt komma här till en. Och det kan vara hvis linje halta att enaste är för lite så får vi kanske söndra förvärs utan mot ändan av det. Ja, jag fullst då till nog snäcka skriva sändningar och Lee har vi har bollen alene. Ja, två sändningar nu. Jo, det är det att det är öle tatt alltså där ska nu akkurat sagt det tatt. Nu blir det en laser. Det är skjulta. Lukas Islevic, han ränner släpper om Atla med Jack inte men han försvinkast. Nej, man kan bara stått säga att du tar ju linjer eller spelar ner i världsstöd och där vet inte att det kan skriva alla stöv, ja. Det är sånt den trubblas parser av fotbollsspel. Det är den skapande parsen att du ska ner att det ska förboja. Att väl skipa li eller en chetjan li som är väl skip och så där och spelar ner i rymmer väl fysio går man mot man sälja i varje part man måste alltid inte hit då att du att alla parterna är bättre än varje part. Men nettopp det att skapa så uttalsstöd. Det är ganska men här är det trubblas hvis man är som det värre så tar man sig lösa upp så är man inte värre vi kanske låta backar komma från vi konsekvent och så lik bara lycka och boja och så såch av lycka stövna an och allt detta forskjellige här. Men ska det vara rätt så vill du spela du en högre risiko på att du kan riskera att vara det nästa ja och då viskar akkurat det lötne som om att det ena stiget till att göra om kan skia. Nej, så är bollen kommer in i Brostan på 6:30 och här är det Bjarne Pedersen han varspar han himmelhögt och beloft och ut av vattnet. Så är inkast till Viking. Spalter är och går 11 minuter och i sätten håller och här är framvis 1-1 mellan Viking och på 36. Inkast till Viking, Atle Gregersen för bollen, lägger han åter om han till målmannen. Och han sänds så bollen om han har vina, här på 60 vann fister, men så missar han till Vikingarna och på 60 från åter missar till Vikingarna och så för Salve till Strocks Mr. Main. Räker väl vid bollen och så kommer Jonas här lägger sig ner och tacklar och bollen för ut, inkast till Viking. Och till Hannes Jakobsen ska kasta in i mode Brostein. Andersson alla ball har bollen bak mot Brostein, lägger han för fötterna och Hein Hansen. Ivrom till Atle Gregersen. Spelar så första för Vojärem och här så han Jacques Lervik för ett bollen och ska sända in 4 och här blev så Hotnarspark. Här blir det just. Ja. Det var helt okej. Men annars det är inte mal kom i hinna dysten som vi annars har varit ja. Kvarsitar som har spelat i en timme och Edla Hin som har spelat i. Nej, och så här det sälja dysten Ronavik som blir i Samson som är ner 0-0 och här är väl till att säga att Ronavskinkar är väl en det är grejer för ryttare att vinna och Timnar Västersjö så att det är synd det raskande om vad man klarar att hålla det. Ja. Här kommer Hotnarspark väl in 4 bollen vi ska över. Ja, han ska kanske ut från åter, hans för åter. Så är det Edlevarincha Vichinkon, han Jacques Lervik, för så sent bollen om man men så är det på 16 som färre i modallop, men tar stöda bollen all längt fra sig. Så det var vattna med Vichinkon för att stäva bollen, reker på tvärs. Ut i borre, viare och över fälter, frispark till Vichink. Ut i väster så igen. Det är väl Magnus som tar den här och det är väl vi tar väl så syndra ogrätt hur fick att ett guldkort för alla och vi till det kanske att det var Magnus. Tog akkurat stövan här kom det ju finns ju ett guldkort han själv för fotlar för och han lyckas som skrinar han lyckas som ut eller framåt så det så och han tog för hötte och också ganska så ut så alla helst fick han det guldkort men det var som inte tydligt nog för akkurat vi kom åt. Här kommer frispark väl in 4 och här var ölen är vi att Adesina Alval fick fluktande bollen mot mål men hade en rack inte fram. Eller var det en annan? Jag vet inte. Det hade Laval är där alltså frispark ligger öliga väl in här i öche vi närmast stankar och så är det bara spårningen om man är nog speed i Kalashin och om man ganska en 2 cm och ja för rösta norr till det här. Så jag frispark här innan skruv att det är inte att mål så att jag vill Laval för är fotlar för och är ja, här är inte ordentliga största här som man kan vill. 6 vi ränner spela sig fram efter bollen och Eknar i halven, Magnus Holm Jakobsen och så är det Maynard Olsen och så missar det bollen här från åter. Magnus och skakar åter till Bjarne Pedersen. Och han är så Jonas höger med in, letar bollen. Narska smiden vinner. Spel stått in efter till Hoven Samuelsen.
frametter, och så är det Hans som får fästa bollen, ja, Vikingon, bollen är minen nu helt ut i borgen, Vikingon är redan här, och så detta bollen ut av sylinjerna, ombes av 6 till så inkast till Viking, inkast till Tidje. Så Kaskavall sände så bollen fram till Hejen Hansen, lunchen han vid höttnon, här är bara Adeshina Laval, ensamhandlare mellan flera målläggare, men på 16 han var just frispark i land på nu kör det kvar i uket. Stöva ner en så kommer ner knöjene. Ja, på 60 var någon, jag vet inte kvart honom. Det var väl 4 till hoven alltid. Kyle Axi 8 klack som drar på 1-0. Ja. Eisne en av. Ja. Vantan hemma sitter KI hemma uppe. En så i hemma och väster grejer favoriter och KI är ju halt vi att ska man som säga. Ger det här skulle men Ronald Skinkart här är jag Lutzinder som satt och några utskifte så. Filip Georgievich ska in och han ska in för Adeshina Laval. Okej. Så för han alla visst ju han spelade alla han har spelat alla ja. Ja. Jag vet inte om det var Berger och Kost vi Laval. Så här. Det tidigt inte Shabila Nakajono men det kan bara vara det är en taktisk skiftning är han simpelt och så kör man kvart man så kör man någon åtta för och så låter man Majris ensamma centraler och kanske mer brett då. Kunde det vara för in och lägga sig rymliga centralt men det kunde ju inte mer att kanske komma ut av högra kant liknande ja. Ett lag touchar in och så vill Lervik alltså backen så låter han komma mer fram i. Kunde vi en lös. Nej, kvarter färdig här i sättna hållatje. Här är framvis Jan lägger 1-1 och i Göte mellan Viking och B36. Och Vikinger har inkast av mine. Och till Vikinga målskytten Adrian Kaskavall som tar inkastet framåter i vänstersöje. Så får bollen helt om man av backlinjen till Sölve Vattnamar men domaren har bruksla. Och dömt bollen till B36. Så skiftar B36 folk. Hannes Agnarsson ska in så gem. Och utför Kaimar Saik. Och detta kunde vara en go utsett för B36. Det är sån här sak för den har inte ordentligt levererat än. Och nu kommer Hannes in och han har färna. Så nu kunde ska man se hötta backroom i B36 mot det kunde kanske inte det säkert in ja. Och det var Eisne för i Benjamin som ligger nu av vänster här så det är. Och i målet där tror jag mig värn i charge Virgin Gossera tar neckmar affär och de ungefär 60 man. Atle Gregersen och bollen in Brostein men bollen ändrar till Meinard på 6:30 så kommer Erlend fram vi Meinard åter lite bollen till nästa man och till Hannes Agnarsson pricka bollen och gör till han fick det. Ja, här kunde kanske Erlander finna mera bort ur det liksom feten var inte stilla i rätt här. Akkurat jag säger akkurat samma tanke att han står och häll något i Erlands fettla upp på tatten och då tar vi inte och halvsekund och tackar inte öla stora mål. Ja, här manglar Ludi ju att han fick en gå en chans så Mål klacks och Jonas Bertal skorat med touch mot. Ja, titta mål som kommer här, inte 2-0 så. Nej. Så det är inte går ju vi målen. Han ska alla själva det gör tror jag det kan man köpa kvänta. Ja, och här är det på 6:30. Ottmar Ferra, räcker vi bollen centrar han kommer bort fram men sändning så här bara längst över ja. Ja, och det här trubbelsen vi switchar där alltså ofta att du Akesfer där Benjamin han ser alla linjerna så Virgin ja, det vill säga han ser alla vattlen så Arne Sandis ska kan bara söka för så vi rätt så in att du färna hävran mer mot till Atlacker till förna. Så det Virgin kan som få ett allopilla här och Hannes för så bollen ut i vänster så men Jonas är genom bena vägen och tacklar bollen för ut och så är det inkast till Virgin helt fram i vänstra hörnet. Och inkast över i Tidje så Kaskal lägger sig han han sänder så bollen fram Brostein och så kommer skott alltid det Gunnar Vattnamar som räcker till om man för Ja, rymna går runt och men jag hade ju här vilka av spalt 30 minuter vi har inte haft den helt stora ska vi säga målmöjligheten ända. Nej, i över. Så en lång sändning från Ottmar Ferra över Vikinga halvarna men Vikinga får han hejen hever han med in här högt men släpper fram vi en spelare prickarna så framåt till Salva. Salvi i mitten flyer lägger där ständ efter bollen Narkas Brostein för in och i Brostein prickar bollen vidare Georgievich i halden skjuter banta mål han åt helsta tid
en är av Jer, kanske. Ja, han har ju lava kanske innanför sig. Ja. Och kanske spalt att till själva möjliga. Ja. Ja, det kommer lägga och reellt kunde själv kanske isen bara pröva längdskottsrunden här så han är kvart 8 meter från mål kostnar kanske inte ut till högre men lugga. Så kommer målmannen köpa 6-3 ut ur måltegnen och fätra bollen och Aron Georgievich renner han upp. Tvåda bollen från sig. Erlend Magnusson sänder så bollen fram till Benjamin av vänstra vänster men här är så han Jakob Lervik i mitten för fätra bollen samma spel vi Atla. Så sänder han Jakob bollen man Amina på 6-3 varner på fätra någon till Magnus Holm Jakobsen. Över Ottmar 18-4 och han lägger så bollen åter till målmannen. Ja, jag också Viking har väl spalt sitt bästa kort uttog sig offensivt vid Georgievich och spårningen kvar 6 ger om man att annars tar att lägga Roald in då det manglar kanske att han är nog inte mer överblick. Nej, inte helt han vi pratade snägt om det sista veckan att han kan inte vänja mer än 2 veckor runt en ski ja. Men det kanske bli uppåt värre men han är så bunch någon och det kunde vara en lösning att jag tycker att det som på 60 kanske saknar till en Lucas som en general kanske ha med som kan styra i större mån och i allos pass. Kunde just en gå mot 4-6 tycker jag. Ja, 8 nu var en stor misser att Roald är inte förspalt. Och så spårningen men halva Roald är nog över. Ja, det vill säga till. Ja. Så det var ju en som för all upp, Sölby och bollen högra vänster för helt om man i hotne och så halt han fick ett inkast till vad det var han fick på sjur. Helt uppe vid hotne ledge. Och därför Atle framma kasta. Ja, så är en 20 minuter farner. Satt ni håller om över hållligen och Achumal kom i en så stövar ni framvis som om var i hållisnon 1-1. Mittlen Viking och B36 nu är det Viking som har ett inkast helt uppe vid hotna platsen. Nej, jo till inkast. Jo. Och att ta det nästan helt in under målet. Bollen förs upp i lavt och kommer ner in i måltegnen och vad händer? Och så en skottrand, halvflux skottrand från Hein Hansen men väl om han fyller. Ja, så är det känner så är det lax 8-1-0. Ja, Laxens. Ja, Laxens. 16 kvar här kan man räkna vid att det var ju Risa står favorit där. Så det är inga som inne Benjamin Fernskjord uppe och så är lavat här och få annars ordentligt detta ska man köra rätt ner här men det ligger okej. Jag räknar ganska illa och träcker ganska skådbein ut i en skjuter till att och kommer motorn där vara inte bara värden. Torrskjord smäcker gör. Så man ser inte om det var Clement som gör det normalt. Nej. Inte ännu går ser. Ja, det ska jag ganska. Nå, här är alltså Vikinger som räknar att det här ju och Filip Georgievich råkast här ute i högra hotne. Jag hade det blivit ett inkast som Atle ska fram och kasta åter. Och han Jack bojer sig till här sen 18-4 men inkastar till Hannos med bänkt under Brostein så är det här igen. Och Atle till han Jack lytter bollen upp i lavt. Bollen kommer ner utanför Brostein på 6-30. Och här är det så Magnus med första ranen och så säger de frispark. Alltid till Viking bänkt utanför Brostein, lag med. Kan det vara? Ja, och vid sista frispark Viking grejer tar det gott nog en 2-3 meter längre ut ja. Och det så att det är så väl. Nämligen han tar fingrar mål. Ja. Men detta ligger kanske ska man mer att högra benet la sin det längre till höger och öla väl till vänstra benet ja. Ja. Men ja, så spårningen vi söker dom att det vad det är som händer. Jag söker inte att Bjarni helt det där kärnäka. Akkurat det men så vi söker. Men look at min frispark är en Oj, goda stöv. Absolut, det är just med att här chans. Vision gun att hatta. Ja. Och här stannar Trutcher utan om bollen till Midlanda hästen här målskytten som skorar i frisparken senast Adrian Cascaval. Ja, chans ska skjuta som att vi närmast så där försöker. Och han skjuter åter. Och han skorar åter! Han skorar åter en perla från Adrian Cascaval och så är Viking går 8-2-1 mot på 6-30. Ja men alltså gör det ena för 10 kvarter men att entertaka brakte tar man bocka och säga förnämt. Ja, fantastiskt mål. Och han kunde ju vara ett vänstra ben ligger till närmast stånk här så spårningen om sig vi skulle vi tracka över några fet iver men vet inte om kanske är det själva som tar det och ja, muren ska så täcka sig här men han kommer snabbt och på muren här och lägger sig pent i mål att det var en nydelig mål en annan för. Var det som vänsterfoter alltså. Ja, jag så kommer att det där. Ja. Så vi på om och så kommer han här. Ja. Han är inte iver tycker vi här.
Han smäller under tvärstångs när alltid Arne lägger sig. Och det som också det är inte så knallhårt men det precisionen är det som är avgör att det valter för in och han skruvar också väck från Malmö så inåt målet att det är vänstra på härifrån. Ja, 3-24 minuter farner ta läcker Wiginger sig att 2-1 mot B36 här i Sarpegere. Ja, men tar och finns ett bergmål i pendamattan. Så kan man alltid för att diskutera kvärbrukslägen 4. Vi syns att det inte ordentligt alltså att det är så upplagt frispark men. Nej, jag syns det slätt inte att du kommer upp i så nära det här och tar vidare två att helt jag lite sin men jag syns inte en gång att han helt eller något sånt här. Och vi har så stövn här men så vill vi röda längt väck och så att det helt inte det är så det ska så att träna för att det är så upplagt. Så är det B36 som har bollen och Egnar i halva. Bjarne Petersen räcker bollen ut av högermen. Lägger så bollen fram i Vattlen och här håller det över Hannes Agnarsson som sätter bollen mot ran. Ottmar Hebran och åter och Egnar i halva i mikroinchen. Spelar stått till Magnus Holm Jakobsen. Högermen till Jonas Tornes. Ska så sända in 4 men när kommer Wiginger 4 så stackar bollen ut av Vattlen och tar blir inkast till B36. 25 minuter farner är det sätten att hålla igen. Wiginger 8-2-1 mot B36. B36 över inkast och tar få kanske inkast av 3. Nej, håller bollen väl ute så spelar helt fram. Wiginger kan röna komma fram efter vid bollen. Är jag med vi nu B36 röna få en fett från honom. Men spelarna är det så när kvar vi annan och ökar så trångt där bollen ändar tybest 8-4 för det sätten och det gör det han. Så här blir inkast till Wiginger. Så fyra räkar B36 en utskiftning. In skall Roalder Jakobsen. Och ut för Owen Samuelsen. Owen Samuelsen. Nej, Magnus ganska. Ja, Magnus Jakobsen ganska, ja. Jag ska in något centralt till att arbeta här. Och det är kreativa som kanske häver det skapande som häver mangla och du kan inte lasta nägarna unga mannen där inne som har arbetat på allt detta försäljja spelte något i motorrum någon har inte här runt när som nu Roalder en halv Roald som du säger Johanne häver så att och du kanske mangla att han frier som Roalder och ofta kommer vi det kalta lugga som överblicket här att ta bollen till syn och så spelar han vi först. Han har gå average men regel mer att få bollen att flytas ju alene och sådär och få att hänga samman i större mål. Benjamin och bollen missar manche center han väl in 4 väl och väl nej inte no väl. Han kunde läsa inte bättre och Malmören kan återna ta bollen. Ja. Alltså 1-0 till KU mot AP, 1-0 till NSO mot Norrköping Väster, ja. Och så är det nog 0-0 och Eje mellan Ebestrheim och AP. Och Heseberg Distner i Klaxvik och Eje tar börjar på klockan 4 och här är det här spelar där för Rolek. Ja, man kan ju är så att ja, tar fingrar man nog kött, ja. Och här för att gänga han vägen av det har ett stort kvarter efter och det snurras någon och alltså hemmalig och att nu Wiginger och B36 Rainer Jonas Tornes och bollen har kommit in spelar stått till Roald Jakobsen framåter och han finner Meinhardt men så här Wiginger och åter får fötter av bollen Sölve vattnar med Rekevinon av Mion Vattlen och reker på tvärs vid bollen sänder han efter gör ut i högra sidan han kör Lervik. Och han är bra för att fram efter om man mot backlinjen. Han är ju att någon tökon vid Erlend Magnusson om hade bollen så hade bollen det blir ute. Och domaren dömer inkast alltid till Wiginger. Atle Gregersen fram och kasta. Och nu arbetar tojen 4 Wiginger. Kanske att här har vi tandskunten som där har varit känt av sig för det någon tid där mellan var 18-4 också länge. Men än är det kan jag efter till att måste sagt trilla Syrenheim. Och så kör bollen helt nu Jack Donovan Djordjevic. Pur öppen mål men han får inte skåta bollen och han måste räna stotan men han får inte krafta.
Men här stött läs bollen pura läser för målen och jobba 6-30. Och det var faktiskt en rymda stor eller en helt stor målmöjlighet till George här och till att det är så klar nog så inga som in här och ta fota främsta människa upp 6 får ju ordla fätren för pumpta mot 2 utan och här skjuter vi där han in i 5 meter och han kommer lugga som han kommer under han så där man kan boja bollen stäm vi kan fick ordlarna. Ja, vi fick pannorna med miska så panne och så en för krafta och så satt han. Ja. Så rönner på 6 det färg alla upp bollen ner höger med Benjamin man färg tämjensna över och gå här och missar så bollen. Men Wigingarna får heller inte tämma av bollen och missar ut av bollen så har inkast till på 36. Miska så Wigingar halvan i höger med. Benjamin ständer klar att kasta in, han kastar långt. Så nu rör de på 6 det får folk fram och tar flita ästen boar miverjarna fram i brostein och Wigingar. Ottmar och Bjartna. Och så för inkast jag komma. Och här kommer det in i brostein och Wigingar första och hade under bollen på 16 så igen tar bollen ner där vända sig rönna skjuta och synder spänt stöver här neckver var de boja och det blev hotna sparkle på 6-30. Ja, att det var inte att det kom in där och det är allt väl ofta nu att när det bollen nästa bollen ser över och här var det Wigingar lägger ta i sig att det får ska man säga akkurat stöv nu mot 16. Det pröva men det Wigingar lägger en 4 och så får det hotna spark. Roald Jakobsen tar hotna spark, centrar han väl en 4 och han vill skalla över utåter till nej till nog 60 som har kostat ut sidan så det blir manspark. Manspark till Wigingar. Ett kvarter efter av desto nu. Wigingar 8-2-1. Uta skru här och kommer in här men är rätt att Wigingar lägger en högre. Ser ut som att det är Wigingar hade som men ja, jag har alltid där snär 12 så hetta bollen av 6 så för han nu. Okej, ja, det var väl också rätt. Alltid att det var skilgaskap hans för. Ja. Så är bollen kommer att spela åter. Bollen är Wigingar halvan Hejen Hansen. Bollen för högt upp loft och Jimmy Niger Rami och Vattla. Roald Jakobsen är här som bollen kommer. Och så gärna stöcker bollen till Hejen Hansen. Så en lång sändning framåt till Lavamannen Cha Wigingar och så lyfter han bollen högt in i brostein och för det här Georgievich Karl Eman och kallt tema bollen och släpper nej Harry Bruxla 4 frispark till på 6 det var sagt han sidla. Ja, det var just frispark in i här. Och Arne Georges färbolt eller färdrabolt där så det var. Frispark till Ticha Ottmar Ferre men det ska täckas då mot John Halt där frisparken. Det är så just Roald där finns ju färdrabolten. Spelar han högre med till Bjartna Petersen. Och Bjartna räcker vi bollen till Jonas innetter till Hoen. Räcker vi bollen till B6-30 kommer också längt fram mot brostein av Wigingar och så stackar bollen där så där kvar färran. Sen till Vildarli stöva på 16 stannar efter bollen sent han över Erlend Magnusson över han. Och så gärna Lukas Islevic upp över han här av vänstra vänster kommer in i brostein och vad händer så utfra Roalder fram mot första skjuter och bollen blir blockerar och han snärar och i skroven är uppe i läsen loftet här bollen kommer ner här i höger så och Wigingar köra bollen ut och inkastar till på 6-30. B6-30 truster nu. 13 minuter efter att spela. Wigingar 8-2-1. Inkast till B6-30. Framalej av Wigingar halvene. Vinstre med igen. Jag vet inte om det är Benjamin som kan kasta. Så kör jag här. Jo, det är det. Längt in 4. På 16 ska han upp i loft och röna få fädra bollen. Men här är Filip Georgievich och fär sent bollen borstar av Vandalaj och ut av bollen. Nytt inkast på 6-30. Nu högre med igen. Jag kan mitt av Wigingar halvenen. Roald Jakobsen ska kasta in. Nej, han letar i stegen Jonas om inkastet. Och det är fram i hotne. På 16 är det här. Hoen. Så är bollen vid ute och Wigingar var kostan ut. Och det är nytt inkast till på 6-30. Nu Nako Araka brosthöjen så läser det är en 18 meter kanske från hotna flatchnon. Benjamin kastar. Och så kommer bollen helt in i bröstet. Och 16 man är kalla laser och det är Hoen som ständer här. Förskåta bollen men vet inte. Han räcker Einarsson äckning helt räcker Erland där och bollen väl för han öliga går stöven men skjuter och Erland ständer 4 alltid så läser så det vi får det var nog att här ström någon. Att det var väl en god möjlighet så ska inkast kommer väl in Ottmar Fär akkurat långt det här vi är här och så gör vi den sista och ja han skjuter första version rätt där men tog värre för han så ständer en vidlikar 4. Men på 16 var en första nu. Och här är det bara 12 minuter efter att spela. Så Wigingar tar känner och ser att Siren är i handen. Nu bara rör de att hålla fast. Och tror kanske vi få ett på 36 trust som efter det dess någon.
Men det ger vi så sjående Viking og möjlighet att färra i måltallopp. 2-0 Klaksvik, KAB, och 2-1 Ronavik, NSU 03 Väster. Ja, 2-1 länder så. Ja, 2-1 NSU. Jag får inte... Jag vill inte ordentligt göra mig hur det skår här. Nej, det kan så boja. Men det så tvär för reklamen så har han sista kväcknast om. Akkurat. Ja, här är det 11 minuter efter av vanliga lektoy i Norra Göte och Vikingur hemmalige och 8-2-1. Och inkast till Viking. Och Andreas Lava launcher han vid höttenon innan till vattnon, men bollen ändrar så om vi på 6-3 varje lagare till Malmannen får han så åter Bjarne Pedersen till Jonas Tornes innan till Hoen Samuelsen och räcker fram via och lagare över fälter frispark på 6-3. Frispark blir så 2 meter fram i linjerna. Ravalder tar det stått att till Bjarne. Bjarne lägger han efter gör ut i högra sidan till Jonas som är och araka millinjerna. Lite så bollen fram efter. Och här är det så Hannes Agnarsson som ligger fram vid, men här är så en av Vikingon i värjen i här som rotar ju upp. Så färra där i måltallopp och Andreas Lava Olsen släpper fram vid en målläggare för om man är på det för att backlina för inne Brosstein och så fram vid och så var nästan öppen mål men vann i käven. Där är han Jacques Lervik lite så bollen in i 4. Här är det Jonas. Vi brinker det och i halvtid mamma fick han men han var att när vi. Ja, jag var lycka vi alltså George är pura för Andreas som jag minns så lägger han så en 4 i luft. Jag vet inte om han kan spalta han det gör kanske men nu är det farligt här. Ja, så är det på 6000 och Lukas han Lukas missar och tar på en åter så härjar på 6:30 och att Örnsen och häver med recorder som kall till Benjamin alltid. Frispark till på 36 helt stått utanför Brosstein så Vikingon och här så gör vi så att det här Jöknon brottet så Andreas Lava. Ja. Och här är Georgievic bara kommer allängt in. Ja. Han var 1 meter 18 för så är han öppen mål. Every. Ja. Och så då att hemma ränningen in kanske är sen det vet jag. Men kom arbeta alla man ut i vänster här. Han fär bollen och frispark till på 36. Några meter utanför Brosstein så Vikingon. Rovalder Jakobsen klarar vi bollen. Jag vet inte om han kommer att få ny på skott beina ser fram. Då går inte han i väl jag kommer inlägg. Ja, det var jag vet han. Nej, han lankar till på ett mål men Malmaren helter det. Ja, och jag vill säga det är så mycket längt ut i Malmars här bollen alla vägen. Vi ser mur står framme för kanske den stora mur och inte så för boll kommer på omluckas men så inte här little mur där och Elias ständer mitt i mål och runt om muren och ja, mitt och ja. Så är det alltså inkast till ja, nu fick jag också det här nu. Jag såg också så är och förbarma sig med att sitta i soffan. Ja. Jag finns ju grej jag. Nej. Otten Fredriksberg och Jan Trost har skorat in så i. Gittel Samuelsen för Norra Väster och Jonas Bjärstalöj bäj för Kai. Ja. Fink det på plats. Ja, och här tröster på 6:30 8 minuter efter deston så är det Lukas Islevic bjöd av vänstra vanchen och för in i Brosstein Rainer Imsa finter för att backlina. Och här ständer han Jacques Lervik. Han ständer efter bollen. Ja, lankar han ut. Öle gott väl spela han ständer han in lätt. Ja, hickar bollen att då ut vet och han skulle Lukas han spelar och gör det fixt men han hickar han koncentrerar om bollen och det är man ska göra och så får han ordna här så stövd. Han får inte väl spela. Ja, så är det Ottmar Ferö. Bollen blir lagt åter till Tryckva i Malnon så är det Bjarne Pedersen. Rovalder Jakobsen. Staterna kan vi ska så äknar halva över allopen för akkurat spaltbolten från sig är en Andreas Lava onon och Ottmar Ferro har han som instrument vi är till Erlend Magnusson Ottmar åter och så är det Rovalder och Ottmar så kommer Maynard Olsen och man böjer sig till för första bollen räcker vi någon Feromina vinnon fram till Hoen räcker vid fälter inte frispark det var frispark. Jag vill inte kan säga jag hade så skop som man plattade täcka till skulle garantera frispark men öl ofta hänt det att man kommer Lucas in i region av spelarna och så kör sig vad ja. Frispark till B36 ut i vänstra sida. Näka miska i så Vikingo halvene. Rovalder Jakobsen ska skjuta.
Han snärar bollen väl i fyra och här är B6. Oj, tar missbruk alltså här är så god stöva jobb 6-3. Här är 1 och 2 som kunde gagna ut annan bete men anken kommer så långt som nästa vid bollen. Ja, det var en märkvärdig stöva här i puro upp in i mittfält så var ju inte här flera kom in där och så att ta den in där och ja, han skulle släsa han är och gick att är det jag menar alltså och det är ganska det som förstår jag menar här står han vantar kanske att Hannes förfädrar bollen men man ska inte vanta näka som helst runt 6 minuter du ska gå ut för att få bollen och här så missar han kanske ett ena fäder som kunde görs månen att han väck bollen. Det är att undras då att Hannes Agnarsson var så läser han står och han fäller inte nästan inte bollen alltså. Nej, pur om mittfält alltså här plejer de som man säger det chicks normalt ja. Pur upp här. Här är onkel som lyckas med över blankat är alla värre. Du tar aldrig vara så öppen när mig väl och tar jag fruspark du vet för all kommer till. Så för att vi kan göra shot mot alla upp och Salve har bollen åt han brösta in lägger han så vi gör det till han check halvtid och så skjuter han med bara att vinna mål. Annars skulle vara en shifting Jord nu Chow Vision Gun. Elias Larry håller han som fick bollen nu här. Han är kommit in för han självan Andreas Lav Olsen. Så nu alla där värjada hem som man säger. Ja, och då heter väl tvillingarna i Bayer. Ja. Så som så ut här och arbeta hesa så inne för så går det. Ja. 5 minuter efter. 5 minuter efter är vanliga lagt här i Göte. Viking 8-2-1. Och på 6:30 Reiner så är det Meinhard Olsen av Mistravanche för till strax vid bollen och en tackling och bollen ut och inkast till B36. Det är B36 som nu Reiner att trusta och Viking som vera man Reiner att stanna emot det och varvaita hese här 2-1 Lashlnam till en sera karskomnan Sigurd Chadaman så läs som stövande är. Vi har inkast på 6:30 in i Brostein av Vision Gun och Vision Gun ska bollen ut och täver till inkast av Nutjon här framme vid Hatna Fletche. Nytt inkast på 6:30. Och här kommer det väl en 4 och Vision Gun ska bollen upp i loft. Han kommer ut ur Brostein. Rovalder för ett med till för Eisne Salve och bollen så sparkar över åter till B36 målmannen. Han kommer långt ut ur målen. Sänder så bollen ut i vänster sida. Ottmar Fer och vi hade någon vågare. Och så kommer bollen ner rätt och Hegen Hansen kör Vision går fram. Sänder han så framåt till Georgievic. Här är Bjarne. Bjarne får lagt bollen åter till målmannen. Och kväger han får nog att sända bollen i spel åter. Rovaldur Jakobsen hever han. Reker vi någon Nakamiska så äknar i halven. Narskast Mine framåt till där. Ottmar det bollen från vågare. Och så för Hojen för bollen reker vi in bättre på Stein. Han blir kort och så är gå stöva. Jobbar 36. Han är också Eisunder nu i Smunche. Ja, då kommer man inte långt fram. Liksom Roald är färd han Lia Lucy långt efter och det lyckas som tid styr väl här och han är flott långt fram och kommer faktiskt i gå stöver. Nu ska Roald räna sig. Igen ser det går stöv och bollen ligger till frispark point och räcka Holmanan här utanför näka mitt för utanför Cha Prostein och Vision Gun. Och ligger väl för Roald här så plockar han nätet. Det är pura säkert. Men Öla Gustav. Ja, Öla Gustav akkurat en stöva till han. Men till så spårningen då Lukas kvar för. Han fyrde bollen. Han räcker in verkaren. Det Lukas inte. Här var att en chans att på 6:30. Alltså är värderar till en verkligen målmöjlighet att ta och Roald släpper så det här fram men han fick ju sätta nog väl här. Han manglar få han lyckas med pommor. Fick han pommor så Elias Jukusu kom till arbete så alltså det har gjort för att finns fädra bollen där. Och det är så öliga troligt som Malman. Öliga ofta ser Malman inte bollen för muren och så jag frispark här att ja. Ja, när man har lite till vi hade och en modläggare här. Ja, men så Elias är av iver som ser ut det så som Roald skjuter så att han är ganska klar att täcka fyr om man kommer på. Men här ska man göra som frispark kanske över smärtrankt och skottet det syna som man inte vantar. Han tycker att det logiska är att skjuta så syna som man inte ständer ju på muren. Och här skott motsatt. Låta sig här uppe spela och klaga sig som man säger. Men hemma skjuter man så ut det syna som man fer fra så när man ivrat. Men så första för den showen han ska på mål så fälls lite. Det var nytt frispark till B6:30 vi inte så när Brostein som Janne var ju så men Nakamiska så han watching halvan. Att det var goalscore där till han såg Moldova när 2 mål att goalscore till 20. Nej. 2 minuter efter av vanliga lagtøy. Watching går in när en och säkert här och hemma var lite men B6:30 blev vi att trusta nu. Det senaste minuten här. Får frisparkat rätt. Rovalder ska att skjuta. Hesa för vidare nog sent in 4. Så skulle är det rena att göra arbetet ut. Här kommer frisparken. Han skjuter högt och närmare någon.
Men bollen skruvar inte. Jag vet inte om vintern spalt in på oss, men annars är det inte vinter i det, men och så är Dan Djordjevic som har en chans här för bollen visar och Salvi för vi och han lägger så bollen vad gör det men han kommer inte för fötterna av Salva, målmannen kommer ut för han och Rovaldo för han visar räcker bollen om han mot mine och så sänder han bollen ut av vänstra mank och av vänstra mank är nu Admar Ferro han kommer fram vi nu. Men Atle Gregersen bjargar stöven i första syfte och så blir bollen center bara länga lei över hinna halvorna och kanske ut av vattnet, men inte ut av vattnet. Och nu är 1 minut efter av vanliga lag till här i Göte 2-1 till Wojciech. På 36 fram vi nästan allan först när Ottmar kom fram vi. Bollen i Ramine, Hejen Hansen tar bollen hägnesliga vissar, center så Salva vattnar mer Astea av vänstra vanche och han när bollen han är han helt ute i syne och så snöjder han lägger för bollen mittenbenet och så ska han spela vidare till nästa man och så är han på 64 men bollen är fram i sin bröstan på 60 det var någon Wojciech kan rädda och Salve han ger sig till att skjuta eller saxar det fram och så kommer målmannen ut och färran. Spännande till det sista tog om andra färren så får då så jag kvart lagt vid det trät. Det är nog sekund efter. Spel i helt fram på 60 var Reina och Wojciech kan Reina stanna emot dem. Och bollen är av Mion Vattli Hejen Hansen och Wojciech kom färran. Räker det inte vi någon för ut mot söjelinjerna och så kommer Jonas ut mot och så är bollen ute och så är det inkast. Tror jag att Lena så ju Rona och Nollche Väst så tantes ner väl över här så att han 30 minuter var lagt att rätt här och i Göte. 30 minuter tog in affären 30 minuter var lagt att rätt. 2-1 till Wojciech mot på 6-3 och här har vi inkast Wojciech kan där. Vänster med igen. Och där kommer fram efter vi så linjen på 60 var den första botten. Rovalder lätter han fram efter till Meinhardt tar bollen väl vissar vidare så för han så kör han ganska bollen några långt från sig ut i så inne här. Ränner bollen uppåt men här är Gunnar Vattnar med att han någon och det blir inkast till på 36 och Meinhardt ständer för bollen och han blir så Erlend om inkastet och där gör han så har så Roald Jakobsen har inne Roald för bollen sänder han så diagonalt ut av högra sidan och här är det så Benjamin, vi hade någon men han färske litan vi hade någon in 4 till hinnar men bollen för så där och det var målspark till Wojciech. Och så långt den första minuten att han 3 mål så lagt det var att rätt färden. Målspark till Wojciech. Och bollen kommer från Amina. På 60 den första ronden så gärna Wojciech ner. Och så var bollen center högt upp i loft. 29 också Atali av 60 i halvorna tar kvar han ut. Nytt inkast till Wojciech. Då är en arbete för Wojciech. Tar kvika sig inte att ta det här inkastet. Men det var så här som rymligt är goda stunder. Hans Jakobsen klarar vi inkast någon. Startar av halvare på 60 i halvorna vänster med igen. Hever inte kasta en meter om banorna om det ska vara fram efter aträtter så hever han Djordjevic fram i hotnon tvåde bollen fram till Hansara och han mäler vid bollen här och så ända vi att bäj han och MP6 var inte ut igen när Kava från här som där var gräva av vattnon och tog en konkur och arbetar 4 Wojciech och där fick han ett inkast som Hans Jakobsen täcker 1 minut efter av långt och like tojene. Och där blev vi att höstnas där uppe i hatten någon och så släpper på 6-3 vi att kasta in ett lag ta manspark alltid där ja. Men här är Rangen 2 efter, det är Rangen 2 efter jobb 6-3 du tar bara en minuter. Vi en gång 1 minuter så tar man bara köttet och Jonas högra med vi hade någon framåt till nästa man så Renat har kommit jag någon och högra vänster men här är en Wojciech och han varsar bollen om Amina. Bjarne Pedersen till kvar det här så just att Jonas lägger det ett nytt frispark. Ja, det är väl så just möjligt nu va. Nu bara kvar allt fram och sända bollen fram bröstain till han Channa Gerard. Rovalder ska ta frispark och Atle färra fram och han sänder bollen till väl ganska sent åt här vänster med igen. Meinhardt över ner och här är en flyer Wojciech åt honom man så är det Ottmar Reiner men så är det färden och så är det Jott och Göte. Tojen färden Wojciech har vunnit 2-1 och MP6 35 och det var det sån här Adrian Cascaval som sked bäj målen i Wojciech och bäj på samma mata vi två måste gåon frusperskon här hans häcknesliga sätter bollen dikst upp i hotne och
Det sätta målet kom så efter ett frispark som vi inte ordentligt då var sucha men lät här färra. Ser väl skotten frispark. Tjejsen här nutja Vuchenka spelar någon. Annars var det på 6:30 som fick han drömma början och lägger sig 8 långt i 3 minuter. Vi målar som Maynard Olsen Shade. En också Jauner Dister. Hampeliga gåor reisna och en karskommens sier till färgmästaren. Ja, helt avgjort. Och ja, det är på 60 nu och det är klart att allt annat än säger det är ganska väl ja, det är nu så jag som Malmö ström ner men jag point mal som menar det här så finns det som Malmö ranch i jag vet inte vad händer här akkurat när man kör den. Men ja, Jan Dyster och då vet det var inte så eller något mitt på 16 vill jag väl kanske halta det där för 1-0 och heter just sist vi skulle ta samma för in och så vidare. Så är det alltid några stöver som är en Dyster och väl om kvarn ska man säga lägre du över benen så vill man ta sig fyra och emot annars men Jan Dyster och Voicing vinner han simpelt 2-1 och det är alltså vi snackar om några helt otroliga gåmål. 2 frisparksmål som sitter helt i eller tatt upp under ska man säga. Tvärstånchen här så att flott mål eller flott mål. Ja, det är Stotton till som vi kan säga och med den här testen det blev så alltså en hemmaseger till färgmästarna Vision Jet 2-1 mot B36. Och här kan man så vara Adrian Cascaval som vi två flotton skoton sätter bollen direkt upp i hotne. Bäj light 1 och så är ni åter till 2-1 och så där hinner Distner och här är så en annan Dister som jag vet inte man är liver han vill liver kvar löte och här är nog inte ni om att det är hemma Lena så som för vi 16 mot 0 väster. Ja. Tror jag att och starta eller börja i Samson som är så här nog Ludvig var så att Ronald Schenka få eller få här var väl just uppenbarligen till Stina Genjufra och kämpefavoriter Arne Domförgera och vad tog snart hur jag kommer igång. Ja, nu vi har lite. Alla mål ni sagt något Ja. Och Clement har brunch out det alltså. Han är framvis jaktande efter Jaguar Borg om man får att det här målmöte. Ja. Jag vill inte vinna så 2 att här och Atlantas där. Och så kommer upp på det. Jag vill säga Jandest så är det han som är Atlantas till Skarpar, ja. Och jag var väl läsande finast över i öron för nästan till samma i 6 men alltså jag vill säga alltså 6 var kanske inte något Skarpar helt där kommer till akkurat till sätta halvlek och 80 att kanske vara center. Ja. Kunskare. Och det var väl en stöv som är Hugo Samson i bollen och tagit in under målen och skjuter av Erland alltså vi lägger här och sånt tänker alltså det är små ting som kontingent lika som så här som vi sa här. Ja. Men det var inte alltså. Men det som är jobb 6 så det nu där ska ta lite väl vi som det förra stigen här. Och det är ganska förlöjt i mot att det vant att vana men ser att det är till det där nu har den riktigt av ska man säga legal likar sittande ut ja det går så robust likarna tutningar mycket stöven och ta värd eller trubbel att möter en lie som också vägna att det är någon färda riktigt okej ja. Det blev nog ganska ångat en helt stor dyster men löter här det var gott fotboll så var det och det var löter här det var dramatik att det var händikar i undermål och något försälja så att ja, 2-1 till precis och det var en jämn dyster så och så läser det nu bara en för kurs. Vad säger du håller Klaxvik? Det har 2-0. Här är 2-0. Och här måste så gå för att gå till att en ja, kämpefavorit och hemma och motor AP uppflyttare och allt det där. Så det hinner som är mer öppen. Är bestämmer happy här så inte Här är inte mal kom igen. 0-0 du har läst. Nej, och det är spännande alltså tror jag. Det också i bestämmer kan vinna det så är det där som man säger. Oj att det passar hänga där i kvar ja. Och då säkert här är det ju hänga just trust i natta för här och det är för spänningsskill så är det eller viktigt att vi får att läsa det. Jag huxar ju när kvar i hever väl Molsja Väster nu och skala så att och som det hever inte jag har så man bara säga att det är riktigt så att det sätter till utan nästkommande det någon här ganska några ska man säga kapgarnet någon får det ganska lutsinte trubblar ja så att det kunde lägga check i mitten se och hinna då. Ja, alltså vi får göra oss nu men alltså tvärdyster är det efter som inte är lite mer än till hållläkare och till dysterna i mitten Episremo Happen 0-0 och i Klaxvik här Adali K och vi spelar mot AP och är 8-2-0 i hålläs någon. Och här blev det alltså 2-1 till Vichink mot B36 och det blev vad sagt hans tror 1 till NSO i Genjul mot
0-6 Väster och så var en destur jar här Skala vann 3-0 av Sorjalinon. Det är det stotten till som vi kunde se Arvid för att tacka för okkon igen från dagsens disti och i Sarpegeri och i Göte, norra Göte här och i Färjamästaren räknar vi att det kanske ena center vinklotta Brian och komma av kosen åter vi är någon säkrem. Men utan att färra i smalåter så har vi hoa kanske lägga till att en häver det här FM-liget ja, which är inte sant först med om att det är ju tar man hatten och sånt där var i fjör. Det är en nyttlig vi näck var nytt som spelar on, men en tojande säger i det och vi kunde och spana mata. Jag har skrivit här är det lugga väl 4 att jag är om mästerhet som där var i fjör, men det är onkat lätt att vinna det 3 år här. Nej, men jag har lyckats som du nämner jag sett. Alltså möjligheten är här, men det som är tycker vi att kan hända att jag vet inte är så att bredden i motlig fjör är ganska inte samma. Men det ser ut till alltså när spelare som kommer där främmande tvär att det ser ut till att vi gör det och efter som kan skora frispark utanför 16 meter så kan så komma direkt. Det är reellt det som ska avgöra att det här var en man vis lyckats pushkompetensen här. John B6 det är så kallat favorit någon och Eisnes in de Vinkland kanske jag tar. Ja, men till disten där vill säga eller hittills vi så syster ja, då skulle det ha två straff. Jag bränner två straff där men jag också akkurat disten det ska inte vara det som är något som helst för tar på tamma att han shot där mist eller där får inte bort ur men där är ju öliga skärter till disten där så att det ringta med ut för hesen disten men inte det till sted att så manglar det helt säkert och i mån till kvart här fulla själva att det kanske borde jag finna ut det fulla 100% och där färger de rätt och där skulle jag två steg tror att mot Habdes när vi som två straffsparken här. Ja. Men det där var fyrsättarna ju inte så illa goda så. Jag 6 men alliga väl var där tatt vi ganska få där nästa ja. Ja, vi får att tacka för Jakob här nu ur Göteborg. Alltså 2-1 till Viking mot P630. Så mästaren Jan Jakobsen och så var det Hans Erik och Jasper som Arne paragraferna vi Myntenon. Vi tar ju bäge sent disten och Udvarsby och inte minst här på Strømme eisne. Hetta var bolteren 4 og i dag, og igjen gjør Norra Gøtte. Takkar vi for okkon og seta atter til